Hejsan och välkomna till oss här på Lärarkvällarna. Jag heter Kristina Alexandersson och jag är chef för internet i skolan på Stiftelsen för internetinfrastruktur. Det är vi som står bakom satsningen för webbstjärna. Och vi har ett unikt samarbete med Lärarförbundet och det är jag väldigt stolt över att få vara den som introducerar. Hela den här presentationen som Jakob ska göra för oss handlar om hur han använder internet som ett verktyg i skolan. Och ett av de arbetsområden, eller det arbetsområde som jag jobbar med, handlar om internetanvändning i skolan. Och därför har vi bjudit hit Jakob som ska prata om sociala medier och sociala spel i skolan. Hela den här presentationen kommer ligga på webben och sänds också live. Och jag vet att Nässjö, där sitter de och tittar på oss just nu, så jag säger hej till er. Det finns också möjlighet att interagera direkt med sändningen via chatten och jag vet att Jakob har sådana element i sin föreläsning så han har tänkt att bjuda in till den möjligheten. Vi har också haft tidigare föreläsningar i Malmö förra veckan pratade jag och i Stockholm i onsdags pratade Marie Andersson om geocaching. Så de kan man också ta del av och vi kommer avsluta vår lilla föreläsningsturné imorgon i Luleå. Och den kan man också ta del av men bara live. Annars får man titta i efterhand. Därmed så ska jag säga hej och välkommen till Jakob och lämna över ordet till dig. Det är stor ära för oss att ha dig som föreläsare. Så scenen är din. Tack så mycket. Hej på er. Jag vill börja med att berätta att det här är min första gång som föreläsare i något sammanhang utanför mitt klassrum. Så att, det är en väldigt stor grej för mig och jag är väldigt glad att ni är här så många och jag hoppas att ni ska tycka om det. Min föreläsning heter Sociala medier i lärandet. En del av er som anmälde er tidigt anmälde till en föreläsning som heter Sociala medier i undervisningen. Och där har jag ändå döpt om till lärandet under tiden som jag skrivit fram. Och jag vill förklara varför. Som jag ser det så tänker jag att okej, undervisningen det är mina lektioner, mina 40 minuters pass, mina 50 minuters pass. Och liksom, jag vill prata om hur man kan använda sociala verktyg för att komma utanför det. Och då valde jag bredare namn. Som sagt, det är min första gång och då tänkte jag så här. Jag har lagt mycket energi på att fundera kring hur man inleder en bra föreläsning på ett bra sätt. Och så tänkte jag att okej, jag har varit lärarstudent för inte så länge sedan. Och jag har gått på många föreläsningar, en del bra, en del dåliga. Och min hypotes, ni får se om ni håller med mig, min hypotes är att bland de bästa bilderna i ett bildspel brukar vara framåt slutet. Det är då man brukar få se liksom sammanfattningen, själva kärnan, det som man egentligen kanske har suttit ett tag och tänkt, vad är det han vill komma fram till? Så jag tänkte att jag börjar med att visa er min absolut, absolut sista bild. Ni ska få se den igen, tror jag. Men så. Det här är det som är kärnan. Det finns absolut ingen orsak att hålla på att skriva ner det jag säger om ni inte vill. För ni kan se det i efterhand och så. Men om det är någonting som ni ska skriva in i era hjärnor så är det här. För det är det som jag vill prata om. Jag menar att forskning pekar på behovet av en mer deltagande, mer tillgänglig och en mer stöttande lärare. Och att vägen dit går genom sociala medier och sociala verktyg. Och det är det som vi ska komma fram till. Jag vill börja med att förklara att så här, okay, jag ska hålla en föreläsning om sociala medier och direkt så tänker man okej, Facebook, man tänker Twitter. Jag kommer prata lite om Facebook men ingenting om Twitter. Och jag vill förklara varför, för att när jag berättar det för andra så får man en del reaktioner. Varför inte då? Så. Twitter är ett jättebra verktyg för lärare. Jag finns på Twitter, många andra lärare finns där. Det är en oas i kollegialt utbyte. Men jag har inte riktigt hittat vad det ska vara bra för i min undervisning på något sätt. De flesta eleverna, oavsett vilken ålder man har, finns inte på Twitter. De flesta svenskarna finns inte där. Jag tror det är 7% av Sveriges befolkning som finns på Twitter. Jämfört med 40% på Facebook, för exempel. Så vill man möta sina elever där de är, naturligt, så är inte det nödvändigtvis ett bra verktyg. Men som sagt, som lärare får jag ut jättemycket av det. Jag vill rekommendera er allihopa att skaffa Twitter. Bara för att följa andra lärare och kunna följa diskussioner. Bland annat varje torsdagkväll klockan 8 så är det en jätteintressant lärardiskussion med lärare från hela Sverige. Det går inte att slå. Okej, där är mitt budskap. Jag kommer bläddra vidare och ni får ha det i era bakhuvuden. För nu när jag har berättat lite om mitt budskap, då vill jag berätta, okej, vem är då jag? Vad gör att jag står här?
Det är en FT5-skola som är byggd 1839. Det var 3 år innan folkskolan kom. Och där är jag mattelärare, NO-lärare, svenska, engelska. Och så är jag IKT-pedagog lite grann vid sidan om och lite skolbibliotekarie vid sidan om. Så jobbar jag lite med IT-frågor inom Lärarförbundet. Och så jobbar jag med forskningsfrågor och skolforskningsfrågor åt företaget Skolporten. Ni vet, de som tar forskning om skolan till lärare helt gratis. Supercoolt. Så man kan säga att jag är så här, IT-nörd och forskningsnörd. Det kommer ni märka på min föreläsning. Men först och främst är jag lärare. Och det här jag jobbar. Jag har delat in min föreläsning i 3 stycken olika delar. Jag har 3 saker vi ser er i kväll. Och det första, det handlar om aktuell forskning. Jag skulle kunna lägga hela den här föreläsningen på att bara prata om hur jag gör och ge er mina exempel. Och det hade säkert gett en hel del. Och jag hade kunnat få säga, jag tycker det här. Och förhoppningsvis skulle ni hålla med mig. Men jag vill ge lite argument för varför det är på det sättet. Dels för att kanske övertyga en del av er. Och dels för att göra det lättare för er att gå ut och övertyga kollegor om att han är där, Jakob, han har rätt. Så då ska jag prata. Räck upp en hand om ni känner till föreläsningsformatet Pecha Kucha. Det är några händer som räcker upp, men inte särskilt många. Det är en föreläsningsform som jag tror kommer från Japan. Jag är inte världens bästa expert på det. Men hur som helst, det är, tänk er en PowerPoint-föreläsning som är 20 bilder. Där varje bild är precis 20 sekunder. Så det är ganska tajt format, det går att rappa på lite grann. Det är ett jätteintressant sätt att föreläsa om saker som man vill liksom på något sätt, där man vill vara välförberedd och där man vill ha ganska så tajt och rappa på lite grann för att det inte ska bli för långdraget. Jag vill absolut rekommendera er, nästan oavsett vilken ålder ni undervisar eller vilka ämnen, att använda Pecha Kucha som ett sätt att jobba med era elever. Det är ett superintressant sätt, för dels så bygger det på att man tränar hur mycket som helst. Och dels så måste man verkligen tajta ner sitt budskap. Det jobbar vi med hela tiden, vi som är lärare, med att få våra elever att säga, skriv ner stödord, skriv ner nyckelord och plocka ut det viktiga i texter. Här blir det jätteautentiskt, för att gör du inte det och gör du det inte bra så hinner du inte med. Mina lite mer så här, hyper, coola vänner här borta, de har berättat för mig att för att få kalla det Pecha Kucha så måste det vara precis så inom 2020-formatet. Jag har försökt att få ner min Pecha Kucha liknande presentation till 20 bilder på 20 sekunder. Jag har inte lyckats. Så den kommer att bli 30 bilder på lite mer. Så det här är inte en Pecha Kucha, jag vill vara tydlig med det. Det är en Pecha Kucha-inspirerande snabbföreläsning. Så. Och jag tänker att jag lägger upp det på det sättet att jag presenterar lite olika forskare och deras avhandlingar och deras forskning. Jätte grundläggande. Jag förser gärna min lista på lite mer vad ni kan läsa mer sen. Om det är något som är intresserade av. Jag kommer ha lite diskussionsfrågor eller reflektionsfrågor i inlagda. Och efteråt så ska ni få lite tid att prata med dem som ni sitter nära. Okej, okay. Då sätter vi igång. Och den första forskaren som jag vill presentera er för, hon heter Anneli Frelin. Och kommer från Uppsala universitet. Hon disputerade 2010. Och hon jobbar mycket med att säga, okej, vad är det som gör att en del lärare har bättre hand med barnen? Eller så, vad är det som gör att elever accepterar den som sin lärare? För det bygger ändå på någon sorts förtroende. Och då har de myntat begreppet undervisningsrelationer. Och menar att det är något som går att träna upp. Och att det finns en väldigt tydlig mekanik bakom. Hon kan i princip presentera en cool lista. Okej, vad är det de gör då? Och den har jag kortat ner jättemycket. Det första de gör är att de förhandlar sitt förtroende. Många lärare tänker sig, okej, i början av en ny grupp, nu måste jag gå in och vinna över dem och sen kan man leva på det lite grann. De här lärarna, de slutar aldrig liksom jobba på sina elevers förtroende. De ser sitt förtroende som ett kapital. De går in i konflikter och tänker, okej, har jag råd att gå in i det där eller ska jag bara släppa det för att det är bättre? Och så ställer de adekvata krav. Jag springer till bussen varje morgon, så om en elev kommer sent en morgon så är inte det tecken på nödvändigtvis att de personen inte respekterar mig eller min undervisning, utan det kan vara något annat. Nästa forskare heter Marianne Dahl. Hon är från Linnéuniversitetet. Hon har skrivit en licentiatuppsats på
området barns sociala liv på fritidshemmet. Och det är superintressant, för jag tror alla vi som jobbar med barn i den åldern vet att det händer jättemycket socialt i den arenan. Och det är något som är väldigt, väldigt viktigt, men som lätt kan förbeses för att det finns ingen riktig liksom så där forskning på det. Och det är hon börjar med. Och här är den första frågan som ni ska få fundera på. Vad är det som skapar bra stämning eller kultur i en undervisningsgrupp? Får ni typ 20 sekunder på det. Kan ni svara på det då, så blir det bra. Så. Ni ska få mer tid att prata om det ganska snart, för jag kommer att avbryta er. Nästa forskare heter Ylva Almqvist och kommer från Stockholms universitet. Och hon har forskat på, det är superintressant, hon har hittat en gammal forskning från 60-talet på 28 000 elever. Hälften från Stockholm, hälften från Skottland, som hade sagt, okay, de hade låg status i skolan. Och så tänker hon, okej, vad hände med dem sen då? Och hon kan se att, sen kan man säga, okej, vad beror det sambandet på? Men hon kan se att det i större utsträckning så får de personer psykiska problem, de får hjärtproblem, de får diabetes. Det finns en direkt koppling mellan hur framgångsrik du är i skolan och hur du går i resten av ditt liv. Nästa forskare heter Elin Olsson, hon är också från Stockholm. Och hon har varit och sagt, okej, de här eleverna som är ekonomiskt utsatta barn eller socialt svaga, så vad är de för relation till sina lärare framförallt? Hon har kommit fram till att det är ofta de här eleverna som har sämst relation till sin lärare. Och det kan säkert finnas konkreta, så om man går in i detaljfall, så orsaker till varför. Men jag kan känna ur ett professionsperspektiv, vad är det som gör att vi inte tar de relationerna på störst allvar? Vad är det som gör att vi inte lägger mest energi där? Det kan jag gå och fundera på ibland. Och så tänker jag så här, okej, var går gränsen för vilket ansvar jag har för mina elever? Jag har 30 elever i min klass. Vad är jag skyldig att göra dem i min tjänst och vad är jag skyldig att göra dem som medmänniska på något sätt? Och är det samma sak? Är det olika saker? Sådär. Nästa forskare som jag vill presentera för er har blivit någonting av en rockkändis inom liksom, utbildningsvetenskapen i den utsträckning det finns. Han heter John Hattie, han är från Australien. Han disputerade i 2000, jag vet inte om han disputerade, men 2011 släppte han en gigantisk genomgång av 80 miljoner elevers skolresultat. Han har inte följt 80 miljoner själv, men han har studerat studier på studier på studier i princip. Som sträcker sig över 15 år. Det är 800 metastudier. Liksom så här, okay. 80 miljoner elevers resultat. Vad har de mött för pedagogik? Och vad finns det för samband? Vilket gör att han har en fantastisk lista. Eller en tjock bok egentligen. Insats efter insats efter insats. På en skala från 0 till 1. Hur bra är det? Och det ska man naturligtvis ta med en nypa salt. Man kan inte bara kolla på de siffrorna. För att det finns alltid så här, okay, olika länder. Det finns olika omständigheter. Så man måste absolut förhålla sig kritiskt till det. Men det är intressant för att man kan få en fingervisning kring vad tror man funkar, vad tror man inte funkar? Och vad är bra och vad är inte bra? Och hur bra är det? Och då är det bara utifrån studieresultat, inget annat. Och då tänker jag, vi leker en lek. Här har jag listat 1, 2, 3, 4, 5, 6 olika insatser eller faktorer. Hur bra tror ni att de är där? Från skala från 0 till 1. Vilka tror ni är bäst? Vilka tror ni är sämst? Kan någon av dem ha en direkt negativ effekt på lärandet, för exempel? Här har vi resultatet. Och då vill jag förklara för er att 0,4 eller 0,40 är en ganska betydande gräns. För ovanför det är resultatet som insatser som nästan alltid är bra. Medan 0,15 till 0,40 det är så här, har du en bra lärare så är det här bra. Har du en dålig lärare så är det dåligt. Typ. Jag kan berätta som en rolig grej att den pedagogiska insatsen sommarlov rankar minus 0,09. Kan man ju fundera på vad det ser oss, men det är en annan diskussion.
om man går in i och analyserar sig, okay, vad är det som är bra och inte, så kan man hämta ämnet till svensk forskning som är lättare att kanske dra slutsatser ifrån. Och en av de forskarna är Karin Stolpe. Hon har forskat på NO-lärares professionella intuitionsförmåga. Det kan man tänka, oh, wow, flummigt. Om man kollar på ämnesdidaktik så har hon valt att dela upp den i medveten och omedveten. Den medvetna är så här, okej, jag står inför det här undervisningsobjektet, jag undervisar det så här. Medan det omedvetna är så här, jag känner min grupp, jag vet att de är på det här sättet. Jag vet att när de är på eftermiddagslektionerna, då är de ofta tröttare, då får jag göra på det här sättet. Man kan ställa om. Så. Och hennes slutsats som jag absolut vill pränta in är att ju fler erfarenheter du har av en grupp, desto större didaktisk förmåga, desto bättre är din intuitionsförmåga. Och det säger egentligen sig självt om man tänker, har du haft en grupp, fått följa dem i flera års tid, då vet du också vad som funkar och vad som inte funkar. Och det är i sig, så som jag tolkar hennes resultat, mer än att det är beroende på individuella lärare, så beror det på hur bra du känner din grupp. Och då är frågan, hur kan vi som lärare skapa så många olika erfarenheter som möjligt av helst av allt varje elev, men i alla fall varje grupp? Vad kan vi göra för att lära känna våra elever på ett didaktiskt sätt? Det är klart att vi gör det hela tiden, alltså bara av att undervisa, men finns det någonting vi kan göra för att liksom dopa vår intuitionsförmåga, om du förstår vad jag menar? Nästa forskare jag vill presentera er för heter Christian Lundahl, och han är en av Sveriges främsta forskare när det kommer till bedömning. Och han, precis som nästan alla andra forskare om bedömning, delar in bedömning i formativ och summativ bedömning. Och det tror jag att ni allihopa vet, men jag vill ändå ge er någon sorts grund. Summativ bedömning, det är slutkvittot, det är okej, hur bra gick det, det är betygen. Det är liksom det som du får på slutet. Medan den formativa undervisningen, eller formativa bedömningen, det kan vara en bra IUP, eller det kan vara liksom någonting som på något sätt ger dig, så här, men satsa på det här, fokusera på det här. Så. Och vad han har kommit fram till som är superintressant är att när man kollar på summativ bedömning, om man kollar på prov, så är det så att väldigt ofta mäter du dagsformen. Och vill du komma bort från dagsformen, då måste du mäta samma område 5-6 gånger. Gör du det, då kan du säga att du kan kompensera för dagsformen. Då vet du egentligen vad en elev kan. Men hand upp alla här som känner att ni har tid och möjlighet och lust att göra 5-6 prov på varje område. Det säger sig självt, det skulle inte gå. Vi skulle inte göra något annat. Så frågan blir, hur kan vi som lärare skapa oss en rättvis bild av elevernas kunskaper? För om proven inte är rättvisa, vad har vi då? Så där är ni. Nästa forskare, som jag tror är en av de få i min presentation som inte är svenska. Hon heter Aud Toril Meland, med reservation för uttalet. Hon är från Norge och hon har studerat hur gymnasieelever ser på det här, du ska ta eget ansvar för ditt lärande fenomenet. Och hon menar, och det är så, vad eleverna säger det så här? Ja, lärarna tycker att det är att ha någon sorts självständigt arbete och någon inre disciplin. Och eleverna själva upplever att lärarna delar in dem i två grupper. De som kan hantera det och de som inte kan hantera friheten, som eleverna själv säger. Om man går in och kollar på den gruppen som klarar av det, de som borde gynnas av det, så är det så att de behöver inte mycket hjälp, men de gör inte heller mer än absolut nödvändigt, i princip. För de upplever sig instängda. De upplever att de inte får vara delaktiga. Och då tänker jag, när vi säger okej, eleverna ska ha med eget ansvar, lägger vi ansvaret på fel ställe då? Istället för att lägga det på själva utförandet, du ska göra jobbet själv. Borde vi lägga det på att du ska vara med och designa uppgiften själv? Eller du ska vara med och göra den här uppgiften relevant? Mer än att kanske själv göra uppgiften. Det finns gott om studier som visar att elever som uppfattar skoljobb som på riktigt lär sig mer, de jobbar mer,
De är mer positiva till skolan, till lärandet. Och det är väl det som menas med entreprenörskap i, tänker jag, i när man skriver in det i läroplanen, mer än att alla ska starta företag, så är det kanske det perspektivet som är det viktiga. Och frågan är, hur gör vi det då? Nästa forskare som jag vill visa er heter Anna Lund. Hon kommer från Borås. Hon har studerat hur informationskompetenser tar fram. Ni vet hur man brukar säga sådär, att källkritik är viktigt och att det blir viktigare och viktigare och viktigare i takt med att man blir äldre. Eller i takt med att samhället förändras, menar jag naturligtvis. Och att kraven ökar när man blir äldre, det är det jag vill säga. Det är något som många lärare vet om. Man säger att vi kan inte släppa eleverna fritt på internet. Och det är som det känns, min högst personliga erfarenhet, att det känns som att antingen ger man dem en källa. Gå in på den här hemsidan och läs där. Eller så släpper man dem fritt. Och frågan är, alltså det är väldigt digitalt, ett eller noll, antingen eller. Och frågan är, vad kan vi göra för att skapa en nyans däremellan? Göra det till en stegvis liksom, professionell resa på något sätt. Det måste vi utveckla, tror jag, som lärare. Nästa forskare som jag vet in, alltså, det är igen, han heter Åke Grönud. Han är egentligen inte så, jag ska inte säga att han inte är intressant själv för det, men framförallt han jobbar i ett utvecklingsprojekt mellan Högskolan Dalarna, ett samarbete, och Örebro universitet och 20 stycken skolor där runt omkring i ett forskningsprojekt som heter UNOS UNO. Och det är en jätteintressant lång studie på hur skolor förändras när man får NTN. Det finns inte så mycket studier. Alltså jag jobbar själv på en NTN-skola och vi hade känslan av att oj, vi är själv. Vi är liksom där. Och vad blir det av? Ja, vi får ta och gå vidare. Jana Rambusch har studerat vad som händer när man spelar. Hon har kommit fram till att om man ska liksom landa på bottengren att det är inte alls automatiskt så att man lär sig att spela. Inte om man bara spelar hur som helst. I alla fall inte det som vi vill att eleverna ska lära sig. Och det hänger ihop med alltså en, så inom forskarvärld, kognitivism, alltså att man lär sig av situationen. Vad jag lär mig här tillsammans med er i ett samtal är något helt annorlunda än vad jag lär mig i ett annat sammanhang. Och då är frågan, vad kan vi göra för att påverka sammanhanget? Det ställer vi oss alltid den frågan i klassrummet, i icke-digitala liksom, situationer, men om man tar det till en IKT-miljö, vad kan vi göra för att påverka den? Nu kommer nästa forskare. Han heter Eric Mazur. Han är från Harvard. Han är inte lärare och han är inte pedagog och det är inte så. Han undervisar någon Harvard-grej. Men vad han gjorde var att han hade så här, två separata grupper. En med världens bästa föreläsare på sitt område och en med vanliga. Och vad han kom fram till var att studenterna fick precis lika bra resultat. Och då landade han i slutsatsen att föreläsningar är inget bra sätt att undervisa. Det tycker Kristina är roligt att jag säger på min första föreläsning. Men blunda för det. Okay. Och det är därifrån det begreppet the flipped classroom som har börjat sprida sig genom Sverige kommer ifrån. Och det handlar om att man tar det som förut var läxuppgifter och det som förut var skoluppgifter och byter plats på dem. Så själva träningen, du har en föreläsning i skolan, du tränar hemma, byt. Spela in en film, kolla in en länk, kolla in en grej. Liksom förhållningssättet, gör det här så kan vi prata om det, så kan vi träna det nästa gång i skolan. Att det skulle vara något mer effektivt. Och alltså, jag vet inte hur mycket man har kommit i det när det kommit till studien, men det känns som att det finns ett stort intresse för det. Och frågan är, om man inte jobbar på ett universitet är det lätt. Vad måste då hända för att vi ska kunna göra ett sånt flipp? Liksom? Nej, jag sa fel, nej. Min kollega är språkpolis, jag håller tummarna för att hon inte kollar på det här. Jag kommer få skit för det sen. Det var min, inte Pecha Kucha. Jag vill be om ursäkt för Pecha Kucha-sällskapet som ses här ikväll i Göteborg. För att den var längre och fler bilder, men ändå. Här är en sammanfattning. Jag har pratat lite om undervisningsrelationer, om praktikgemenskap, om status, det sociala som händer i klassrum. Både när vi är med och när vi inte är med.
Jag har visat för er John Hattis lite grann om hans studie och vad som är bra. Vi har pratat om ämnesdidaktik och om bedömning och Christian Lundahl lite grann. Lite grann om entreprenörskap eller liksom eget ansvar eller hur man nu vill se det. Och så pytte lite grann om IT och så på slutet om Flipped Classroom. Och det är liksom vad jag vill ge er som någon sorts inramning när det kommer till forskning. Och jag har känt under hela arbetet med att ta fram den här föreläsningen att nästan så att jag vill be om ursäkt för de forskarna, för man går bara in och pillar lite grann. Vill ni veta någonting mer om dem så kan jag jättegärna ge länkar efteråt. Men det är så långt som jag kommer gå in nu. Del nummer två, det är någon sorts interaktivt, nu kommer det interaktiva, när ni ska få prata lite grann med era grannar runt omkring eller era chattkompisar på Bambuser-chatten vid sidan om den här webbsändningen. Okej, det här är vad forskarna säger. En del av dem är lärare, en del är det inte. Ta ett par minuter och prata tillsammans och försöka översätta till lärarspråk. Vad betyder det för mig i mitt lärarjobb eller i mitt framtida lärarjobb? Eller så. Ta ett par minuter och prata om det så ser jag till när det är dags. Okej, nu ska vi ta och börja runda och så kan vi ta och fortsätta. En kollega till mig, hon har ett bra knep. Hon undervisar 6-7-8-åringar, eller hon gjorde förut. Hon hade som knep när hon ville liksom samla ihop sin grupp efter att de hade pratat en stund. Och så tänkte hon så här, jag vill inte bara bryta av. Så hon började räkna ner 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Jag tror att ni skulle behövt mer än 5 sekunder. Och det gick ju bra. Nu har ni fått prata lite grann om vad det betyder. Det som jag visat för er. Och jag glömde att berätta det i början. Nästan all den här forskningen kommer från det senaste året till de senaste 2 åren. Så det är ganska nytt, ganska färskt, för jag ville begränsa mig. Och nu har ni fått diskutera vad det betyder. Och nu kommer vi till den delen där jag berättar vad jag tycker att det betyder. Och då har jag delat in det i 3 stycken olika som jag visade på er, för er förut. Min sista bild. 3 stycken olika liksom, okay, grejer. Och då menar jag till det först och främst att vi behöver bli mer deltagande. Och då kan man se det utifrån Anneli Frelins perspektiv när hon pratar om undervisningsrelationer och hur de förvaltas. För den röda tråden genom alla de faktorerna som hon ser i framgångsrika lärare, det är naturligtvis att man är med sina elever. Eller så. Att man bygger sitt relationskapital, att man lägger energi på att liksom förstå sina elever och på något sätt ja, förvalta sitt relationskapital. Det låter som någonting som en ekonom skulle säga, men det är väldigt vettigt även här. Eller så kan man se det ur Karin Stolpes perspektiv när hon pratar om intuitionsförmåga och att intuition kommer av erfarenheter. Det är samma sak där. Att ju mer tid, desto mer, alltså ju mer vi deltar, desto fler erfarenheter har vi och desto bättre blir vi. Punkt nummer 2 handlar om att jag tycker vi behöver bli mer tillgängliga. Och jag vet att jag är inbjuden av ett fackförbund och med arbetstid. Och det finns ett dilemma kring det, absolut. Men jag vill ge er ett exempel. Jag jobbar på en skola ute i Partille. Jag reser ungefär 1 timme enkel väg till jobbet, 1 timme enkel väg hem från jobbet. Och en dag i höstas, det var oktober, november någon gång. Jag har hand om matteläxorna i min klass. Min kollega har hand om svenska läxor, kan man säga. Och då är det en av mina elever som mejlar mig och frågar: du Jakob, jag fattar inte den här matteläxan, kan inte du hjälpa mig, kan inte du förklara? När jag satt på bussen på vägen hem, för det är så här eftermiddagstid, 4, 5, 6, liksom läxläsningstid i mina elevers värld. Och jag var så här, ja men självklart. Och jag loggar in på, jag ska visa sen vilken plattform vi använder, och den kan gå in i mobilen. Och senast läxan jag kan chatta och liksom vara där, ja men har du tänkt på det här, det är jättebra, kan du utveckla den här delen och så. Och jag la kanske 10-15 minuter av min annars ganska tråkiga, ganska passiva bussresa. Ibland läser jag lite så. Och jag kan känna fortfarande än idag att jag lever fortfarande på den insatsen. Jag ser min elev i 10-15 minuter. Det har jag fortfarande nytta av när jag har med henne att göra eller när vi pratar ihop. Och jag märker att liksom, så här, det har gett mig positiva effekter så otroligt långt efteråt. Att den tiden var en värd investering. Och då börjar jag tänka att okej, det här vill jag göra mer såklart. Så efter jul så gjorde jag och mina kollegor så att vi bjöd om våra matteläxor. Det var ganska klassiska matteläxor. Jag lämnar ut dem på måndag, det är så här, lämnar in på torsdag. Jag får in dem, jag rättar, jag har någon sorts kanske matris där jag kan se okay, vilka jag lämnat in. Förstår de inte så. Ett tag så bryr jag mig inte ens om att lämna tillbaka dem för att jag kände att det var kul. Och sen var det föräldrar, vi vill veta hur det gick. Föräldrarna ville veta hur det gick. Då gjorde jag så att okay, jag lämnar tillbaka dem. Och så fick jag ofta fråga, vad menar du med det här? Men det blev, jag kände att jag ville ha något mer formativt och mindre summativt. Så vi gjorde så att vi har börjat ha växer som pågår över flera veckor. Det jag tar in dem en gång i veckan för att kolla av och kunna ge en knuff i rätt riktning. Eller kunna ge lite tips eller lite feedback eller feed forward om man vill det. Och det är ett exempel på vad jag menar med tillgänglighet som går att rymma inom vanlig arbetstid på något sätt. Eller så att kunna vara där inne liksom hela processen. Det funkar inte att vara den som lämnar ut en uppgift och den som tar in en uppgift och tänka att eleverna ska liksom ta den resan själv på något sätt. Det är så. Och det tredje jag pratade om handlar om att vara mer stöttande. Jag blev lärare för att jag älskar de sociala delarna. Jag älskar min ämnen också. Men liksom så. Och jag kan känna att när man ser allt mer och mer forskning kring vad har det för effekt att ha en lägre status i klassrum eller hur har elever som har någon sorts lägre status det i relation till sina lärare? Då känner jag att okay, vi är självklara naturliga ledare i vår undervisning, såklart. Och det behöver inte att vara så, men det är så av tradition. Men när det kommer till det sociala, där är vi inte alls lika självklara deltagare ens. Vi är inte alltid ledare, och vi är inte ens alltid att vi deltar. Vi lämnar mycket av det sociala. Liksom, om ni tänker tillbaka på Marianne Dahl, hon pratar om praktikgemenskap. Det får eleverna skapa lite grann själv. Och det kanske finns en poäng i det. Alltså så här, det finns många lärare som pratar om att men de behöver ha lite plats för sig själv. De kan vara så. Men samtidigt var jag på en föreläsning med en skolarkitekt för
för några månader sedan som har byggt några av Göteborgsområdets kanske coolaste framtidsskolor ute i Lerum. Och hon pratade om att säga, okej, man kan se trender i hur man bygger skolor. Och hon menar på att hon menar på att det som man ser trenden nu på moderna skolor som byggs, där man bygger skolor utan korridorer, för att korridorer är lärarfria zoner, det är vuxenfria zoner. Och om det är någonting som man inte längre vill ha, så är det zoner där eleverna är själv. För att där händer rent ut sagt skit. Inte alltid, men när det händer dåliga saker, då är det där det händer. Och det förstår man när man är skolarkitekt och har byggt skolor i 30 år. Men många lärare som jobbar med det har kanske inte alltid samma perspektiv. Och då menar jag att på samma sätt som att jag är den naturliga ledaren av lärande under skoltid, så vill jag vara en lika naturlig auktoritet när det kommer till det sociala. Självklart är det skapande man gör gemensamt. Det kan inte bara vara jag, men det finns en poäng med att liksom tillsammans skapa det på något sätt. Och visa våra elever att vi bryr oss om vad som finns där. Och vad som händer mellan dem och liksom utanför lektioner. För det ger oss en naturlig auktoritet. Jag kommer vara på en föreläsning, jag kommer inte ihåg vad föreläsaren hette tyvärr, men han pratar om att säga, man säger att dagens unga inte har någon respekt. Så. Ni känner igen det, eller hur? Ja. En del nickar inne. Han menar på att det är helt missuppfattat. Det enda som har hänt, det enda som har förändrats, är att respekt numera måste förtjänas. På något sätt. Förut var det så, du är äldre, jag respekterar dig. Nu är det så, du är en cool person, jag respekterar dig. Och då är frågan, hur blir man den coola personen? Hur blir man den personen som vinner den respekten? Jo, det är ju med att vara med, såklart. Så det var det med. Och sen vill jag bara säga en sista grej. Jag tycker det är så roligt när man pratar om IT i skolan. Man pratar om att det revolutionerar. Och särskilt när man pratar kanske om så här, lärare som är på Twitter. Och liksom så här, nu sociala nätverk som påverkar lärande. Hur som helst. Jag hittade när jag gjorde min persa-kurs innan vi går vidare. Nej, inte innan jag gjorde min persa-kurs. När jag gjorde min persa-kurs-liknande presentation. Då så hittade jag en forskning som jag inte tog med. För att det handlar inte riktigt om lärare, men det är coolt. En forskare som heter Thomas Neidenmark från Stockholm. Han har disputerat på hur historiska personer hänger ihop. Han har specialiserat sig på utbildningspolitiken mellan 1812 och 1828. Ett brett och så här, skönt ämne. Och det här var en ganska viktig period för Sveriges lärare eller Sveriges skolor, för det var precis innan vi införde allmän skolplikt. Och det fanns naturligtvis ett gäng personer som är väldigt tydligt historiskt dokumenterade vad hade de för betydelse för den debatten som fanns. Men vad han har hittat nu, bara de senaste åren, är att det finns en ganska tydlig, de personerna hängde väldigt mycket ihop. Och då är frågan så här, vad hängde de ihop? Jo, de hängde ihop genom frimurarorden rätt mycket. Och att de har en ganska tydlig påverkan på hur skolan kommer att utvecklas och vad hade de för inställning, och det är inte många som vet, som inte gått in på det så mycket. Men man tror att det var så här, de vill inte att sprida kunskapen så mycket, och kan vi inte behålla det för oss, någon sorts elit typ. Och sen kom 1842 och allmän skolplikt, och sen gick det som lyck. Men hur som helst, galet intressant forskning. Det är jag som är forskarnörden. Och vad är då lärarens roll i allt det här? Som jag visade den bilden i början, min slutbild, så menar jag på att okej, vi behöver vara mer deltagande, mer tillgängliga och mer stöttande. Och att vägen dit, om vi vill ändå kunna leva och inte bara gå sönder som lärare, det är genom sociala medier. Och vad är vår roll i det, tänker ni då? Och då menar jag att vårt jobb är att välja verktyg. Det är det jag vill landa i. Att vårt jobb är att vara den som kan välja verktyg, ibland genom att peka och säga att nu jobbar vi med det här verktyget, och ibland genom att kunna förse våra elever med olika alternativ. Man kan göra här, man kan göra så här, man kan göra så här. Så. För våra elever gör inte det av sig själva. Även om vi upplever dem som väldigt så här digitalt kunniga, så väljer de inte pedagogiska verktyg själv. För de är inga pedagoger. Och jag vill mena att det är vårt jobb, vi som är lärare, att vi måste hålla hårt i den rätten att vara den som väljer verktyg. Jag tror att ni allihopa här inne har följt på något sätt den diskussionen som först var mellan kommunpolitiker i Sollentuna på ena sidan och Jan Björklund på andra sidan. Där man pratar om att vi ska ha, släng ut alla böcker, vi ska ha iPads. Där en kommunpolitiker egentligen är den som väljer verktyg åt oss.
och å andra sidan en utbildningsminister som på alla sätt och vis håller på med ministerstyre och säger att nej, vi ska ha de här verktygen. Inte någonstans där finns det lärare som är med i den diskussionen. Det var först när Sveriges IT-minister Anna-Karin Hatt gav sig in i diskussionen som vi faktiskt hade en politiker som sa vi behöver ha båda två. Och det var flera dagar senare. Så det händer en ganska stormig debatt. Och i just det fallet så var det en del lärare som sa ifrån och sa stopp, det måste vara vi som väljer. Och det vill jag att vi tar med oss ut i våra klassrum överhuvudtaget. Det är vi som väljer och det är det som är vår roll i när det kommer till övergången mot sociala medier. Det är i allra högsta grad inte ett IT-beslut för politiker eller för IT-tekniker eller IT-experter eller IKT-pedagoger ens, som jag, utan det är beslut för lärare. Det är ett pedagogiskt beslut. Och då menar jag att så här, det bästa sättet att lära sig det är genom att göra det. Ni vet allihopa John Dewey, learning by doing, så lite uttjatat sitter det här citatet av Aristoteles som man kan gå över till istället. Det vi måste lära oss att göra, det lär vi genom att göra. Jag tror att det är rätt så många lärare som behöver lära sig att välja digitala verktyg. Jag är själv i den processen att jag håller på att lära mig hur och när och var jag ska välja vilka verktyg. Och jag tror att vi är det allihopa. Och det enda sättet du gör det är genom att sätta igång och börja välja. Nu kommer vi till punkt nummer 3 som är, jag sa till att jag ville säga 3 olika saker till er. Det är den tredje delen, själva huvuddelen, där vi ska lägga mest tid. Och det är naturligtvis exempel på vilka verktyg finns och hur kan man tänka när man väljer. Och nu ska jag visa en del verktyg som jag har testat och valt bort. En del verktyg som jag har testat och fortsatt med. Och en del som jag inte riktigt hunnit testa än men som jag är galet sugen på. Och det första jag vill visa er är den här. Jag tror att ni känner till det allihopa. Jag läste någonstans att det är 400 000 svenskar som spelar World Feud. Vilket innebär att det är 8 miljoner 600 000 som inte gör det. Men så. Och här kommer jag till en punkt. Okej, det är min första föreläsning någonsin. Hur ska jag planera min föreläsning? Vilken nivå ska jag lägga det på? Jag tänker ändå, jag ger er en grundsammanfattning. En del av er kommer att vara så här, åh, kom igen, jag kan där. Men så. World Feud är alfabet fast i mobilen. Så, det är grundsammanfattningen. Det finns, man kan upp mot 30 spel samtidigt. Så det funkar utmärkt, jag kan spela mot alla mina elever, flera stycken. Man kan spela på svenska, man kan spela på engelska, på franska, på, jag tror, spanska och tyska. De flesta språken som undervisar i skolan. Och det är jätteintressant för jag spelar World Feud med mina elever och jag började med det för att jag såg en del av mina elever som kom till skolan och jag spelade med mina vänner sen tidigare. Och ibland vann jag, ibland förlorade jag, så mest ganska kul. Och sen såg jag att jag hade en del elever som började med sig. Åh, kolla, jag laddade ner den appen, den är värsta cool. Och det var inte intressant nog mina starkaste elever, de som har bäst ordförråd eller de som är, som jag bedömer, alltså har lätt att nå målen i svenska, utan tvärtom. Det var de eleverna som har kanske svårast, som jag skickat till min kollega Inga som är speciallärare. Alltså så här, den kategorin elever som älskar att spela World Feud, det var de som först fick mig att börja spela. Och jag såg direkt, ah, det här är supercoolt. Så jag började utmana dem och från början var så här, okej, hur ska jag förhålla mig till det här och liksom, vad är fritid och så. Men sen tänkte jag, okej, men jag låter dem köra. Och så svarar jag när jag har tid. Och rätt vad det var så var det så här, i början var det ganska segt, men sen kom de igång. Och nu kan vi lägga hur mycket tid som helst på att egentligen utmana varandra i ordförståelse. Där är elever som suckar efter 20 minuter i en undervisning ensam med en lärare. Men som kan spela med mig. Egentligen ett möte en till en. I, ja, till och från en hel lördag, en hel söndag. Så det är jätteintressant vilken bild jag får av mina elever. Och då sitter säkert språklärare här som tänker, ah, men vad är det egentligen för språk de spelar och vad är det för ord? Och så. Och till en början så är det ganska korta ord. Jag har elever i årskurs 3, 4, 5, de är inte så stora. Men det kan vara så här, le, fel, fixa, pax. Alltså korta. Men de blir längre och längre och längre. Och mer avancerade och man märker att liksom, det händer saker där. Och jag får en jättetydlig bild av vad mina elever kan och inte när det kommer till ordförståelse. Och det finns en demokratiaspekt av det här. För att det är en gammal sanning inom så här, svensk lärarvärld att det bästa sättet för att bygga ordförståelse det är att i princip att antingen sitta och läsa massa böcker eller att sitta och slå i ordböcker i princip. Och det är ju inte bara läsa man gör. Men det är oftast de som är svaga som också är svaga läsare
Och de som är starka elever i svenska, de läser hur lätt som helst. Det finns en jättesegregerande effekt här, för den kallas för Matteus-effekten för övrigt, med referenser till Bibeln. För att de som är svaga blir svagare. Och de som är starka blir starkare. Det är jättesegregerande. Och det är grymt orättvist. Och samtidigt så har vi inte mycket alternativ, för det är klart att vi måste läsa. Och då menar jag att det är ett perfekt komplement, för att min högst empiriska erfarenhet är att alla elever, eller elever från alla grupper, gillar att spela Wordfeud. Och det är med jättebra koll på vad de gör. Från början så var det så att Wordfeud drevs som ganska dålig ordbok. Det var många riktiga ord som inte fanns med. Det var många bra ord som, eller så många konstiga ord som fick komma. Det var liksom så här knäppt. Men vad de gjorde var att de började utmana Peter Englund från Svenska Akademin. Och det sägs att han spelar Wordfeud. Jag tror jag hittat honom, men han tackar inte jag till mina invites. Men det är en annan diskussion. Hur som helst, vad de gjorde tillsammans var att de började lobba på Svenska Akademin. Så nu, under huven på Wordfeud, är det Svenska Akademins ordlista som ligger som grund. Vilket gör att det är precis lika bra svenska som att sätta dina elever framför Saul i princip. Bara att vilken elev sätter sig framför Saul en fredagkväll? Ingen. Hoppas jag. Så. Wordfeud är superintressant. En annan aspekt som gör Wordfeud superintressant är chatten längst upp till höger. Det finns inte en chattfunktion där du kan välja att föra dialoger med din motspelare. Och då kan man tänka att ja, men Jakob, du pratar med dina elever varje dag. Och det är sant. Sanningen är till och med att det är mina elever som jag kanske pratar mest med under dagen. Så varför ska du prata med dem även utanför? Jo, för att det händer någonting helt annat. När jag är i mitt klassrum med mina elever, då är jag där i rollen lärare. Och de är där i rollen elev, såklart. Man pratar om vissa saker, man pratar om helt andra saker när man kommer iväg. Det vet alla lärare som äter lunch med sina elever, att det är ofta då man har de mest intressanta diskussionerna. För då kommer man bort lite grann. Och vad som händer i den här chatten är att man kommer bort ännu mer. Och då funkar det så här att jag är de gröna och min elev är de här. Och till en början var det ganska torftiga diskussioner. Jag ska inte säga att det var någonting stort, utan vi pratade om vårt spel och så här, ha, kolla vad jag gjorde. Och liksom så tillbaka. Och det, liksom, det här var inte på något sätt en uttänkt plan för min sida, utan var något som växte fram. Och efter ett tag så började vi prata mer och mer och mer och mer. De har väl som en lasersyn. Ser att det står 13 januari 2012. Blablabla. Då var jag i London på BET-mässan, världens största IT-mässa, tillsammans med bland annat Kristina som vi såg förut. Och vänta, ska se. Jo. Det här är ett typiskt dilemma som alla lärare alltid möter. Man åker iväg, man tar en vikarie. I mitt fall har jag bara bra vikarier, och den här gången hade jag en student hos mig som jag vet, och jag vet vad hon går för, jag litar på henne, hon är bra. Men det är alltid det med att inte vara liksom närvarande i undervisningen på något sätt. Och det gör det jättelätt för mig att ha koll på vad mina elever gör och kunna liksom ha ett samtal med dem även när jag inte är närvarande. Det är klart att man måste utveckla liksom att okej, nu är det vikarien som är chef, men jag kan ha en diskussion med mina elever. Jag kan fråga, var Annela snäll, vikarien? Ja, hon var jättesnäll, men du är bäst. Kolla vad som händer med diskussionen. Jag backar tillbaka. Från början är vi nästan lika stora diskussionspartner, så det är nästan ingenting som händer. Men i takt med att tiden går, min del i det här blir mindre och mindre och mindre. Och mina elever berättar mer och mer och mer och mer. Ja, vi har varit på fotbollscuphelgen och vi gick vidare till final, riktigt bra. Och sen rätt för det så kommer frågan om läxan. Ska jag göra de första femtalen? Ska jag göra de här? Det är så. Jag hade gott väl kunnat vänta till nästa dag och besvara den frågan, eller hade jag inte ens haft det här överhuvudtaget så hade man antagligen ställt samma fråga nästa dag. Men att kunna vara där precis när det händer, precis när man har sin schemalagda läxtid, precis när man är intresserad av det och kunna ge respons direkt, man sparar jättemycket tid. Och det är roligt, för det är en av mina elever som kanske inte tar så himla mycket plats i en grupp av 30. Och som, om jag ska vara helt ärlig, kanske inte ser varje dag om inte jag anstränger mig. Men plötsligt har vi jätteintressanta diskussioner. Bara för att vi kommer iväg från klassrummet. Man brukar prata om så här, IT som någon sorts barriär för, liksom så här, skärmen är någon sorts barriär för kommunikation. Och liksom så här, det finns de som menar att men man pratar mer autentiskt när man pratar ansikte mot ansikte. Och det är klart att man gör det också. Men det är också så att man kan komma bort från någon sorts maktrelation som i ett klassrum är nödvändigt. Men som i ett ärligt samtal kanske inte är så himla nödvändigt. Om man ta fram barriären istället på något sätt.
Och ja, det har hänt att jag har förlorat. Haha, jag vann mot en lärare. Där är mina före detta elever, de går i sexan numera. Jag lovar er att bara den känslan av att få stryka med sina före detta elever är värd att börja spela Wordfeud med dina elever. Det är fantastiskt. Och det är väldigt roligt. Det visade sig att det var första gången hon vann i en Wordfeud-match. Om jag ska vara helt ärlig, med en del av mina yngre elever, där anstränger jag mig för att inte liksom så här, för att ge dem en bra utmaning. Men en del av mina elever som ändå är 11-12 år, de är hur vassa som helst. Det är sjukt. Och det skulle kanske inte hända i klassrum, för där utgår man för att det är läraren som vet mest. Men i sådana här sammanhang så får man helt plötsligt stryka ganska mycket poäng. Jag tror jag förlorar med 120 poäng. När vi är inne på Wordfeud så vill jag prata om, det finns ett gäng olika så här fuskappar. Wordfeud, lösa Wordfeud för exempel. Det är ett jättebra verktyg när det kommer till att använda Wordfeud pedagogiskt. För att man kan få stöd, eleverna kan få stöd. Jag skulle aldrig använda det här, nej. Men andra har jag hört talas om använder det. Och då ser det ut så här. Man tar en skärmdump av sin mobil. Och så lägger man in den bilden. Och så klickar man på förslag. Och då får man olika förslag som man kan lägga. Det är jättebra stöd för eleverna. Jag kan bara känna så här, direkt när man testar och du får inte underkänt på något prov, det är ingen annan som får reda på det, det är inte en lärare som säger du kan inte, utan du får en direkt respons som är väldigt neutral, som finns i alla spel. När man lägger fram där. Alltså när man lägger ut sina grejer, man trycker på det dyker upp så här, spela. Och så får man, nej det funkar inte. Bara det är en bra respons för att det finns ingen skam i det misslyckandet på något sätt. Man testar igen och ingen som vet hur många gånger du har testat. Men här kan du också få stöttningen i det. Mycket ord skulle jag kunna lägga. Och sen tycker jag det är roligt, för helt plötsligt har man elever som kanske lägger så här, ler, kul, och sen drar till med jätteavancerade ord. Då vet man att de har hittat lösa Wordfeud. Okej, om vi ska gå tillbaka till så här, okej, läroplan, vad är målet, vad är syftet? Så. Och där är det så roligt, för man pratar alltid om att så här, det är IKT är ju viktigt, men det finns ju inte så mycket stöd för det i läroplanen. Om man inte ser det utifrån IKT-perspektiv utan utifrån ett lärande perspektiv eller undervisning, då finns det hur mycket stöd som helst. Jag har lagt in en sån här, vad är det bra för bild efter varje verktyg för att kunna återkoppla till det. Och då är det, förutom att man utvecklar ordförrådet som är en jättecentral del naturligtvis i alla språkkunskaper. Och det kan du ha i svenska, du kan ha det i engelska, du kan ha det i moderna språk. Man pratar alltid om att så här, man måste börja lära sig att våga prata. Det här är en del av det. Man utvecklar sin stavning såklart. Och sammantaget så skulle man kunna säga att man utvecklar det som min specialpedagogkollega Inga skulle kalla för språkförståelse. Och man gör det med elever som kanske inte är ibland, alltså man kan göra det med alla elever, oavsett hur bra de är på att läsa eller skriva. Vilket gör att man kan plocka bort. Och jag vill absolut inte säga att man inte ska jobba med läs-skrivförmåga eller så, och man ska läsa massa böcker, det är absolut inte det. Men det kan ibland bli ett hinder för annan språkutveckling. Och det är schysst att ibland kunna plocka bort det för att kunna jobba med någonting annat. Om inte annat bara för att ge elever en känsla för att jag är bra på det här. Jag är bra på språk. Fast att man kanske inte läser så himla bra eller skriver så himla bra. Vi tar och går vidare. Nästa app som jag vill visa er är den här. Minecraft. Jag lovar er att era elever spelar Minecraft. Har ni mer än typ 10 elever så lovar ni att ni har elever som spelar Minecraft. Det är ett fantastiskt roligt spel. Och vad Minecraft handlar om? Nu tror jag vi kommer in i ett spel som kanske inte fullt så många av er har järnkoll på. Det handlar om de här. Det handlar om block. Det handlar om grundmaterial. Det finns sand, det finns jord, det finns sten, det finns massa olika. Och de här följer en helt autentisk för övrigt alltså karaktär. Det är hårdare. Det är svårare att hugga i sten än att hugga i sand. Eller i jord, för Sverige. Gräver du tunnlar och du kommer fram till sanden, då rasar den ner. För att så funkar sand. Eller hur? En fascinerande grej. Och jag tänker, istället för att jag tar och berättar för er en introduktion kring hur det här spelet funkar, för att vi snabbt ska komma vidare till, okej, vad är det för spel? Så vill jag visa er ett filmklipp som kommer från de som ligger bakom Minecraft. Och den är så här. Let's go to a place where everything is made of blocks. Where the only limit is your imagination. Let's go wherever you want to go. Climb the tallest mountains. Venture down to the darkest caves.
build anything you want. Day or night, rain or shine. Because this is the most significant sandbox you'll ever set foot in. Build a majestic castle. Invent a new machine. Or take a ride on a roller coaster. Play with friends. Build your own little community. Protect yourself with the strongest armor that you can craft. And fight off the dangers of the night. No one can tell you what you can or cannot do. With no rules to follow, this adventure, it's up to you. Visst blir man lite lockad, eller hur? Nyckelordet i den här filmen för att förklara den här sortens spel, det är sandbox. De säger, oh, this is the biggest sandbox you'll ever see. Den här kategorin kallas för sandbox-spel. Och det är för att det är som att sitta i en sandlåda, alltså på en förskola. Man sitter och gräver och gräver och gräver. Och det finns liksom ingen röd tråd. Det finns ingen spelhandling. Utan det är lite som när man var liten och lekte Lego. Eller man bygger. Och sen när man slutar bygga och börjar göra saker, det är då det blir tråkigt. För då helt plötsligt finns det en handling, det finns en röd tråd. Det finns i det här spelet också, men det är inte därför man spelar det. Utan det är egentligen ett fritt utforskande. Det är ett byggande. För de av er som har elever som spelar Minecraft, och kanske särskilt så där, de som är kanske lite äldre och spelar det rätt så mycket, och som ser det som det tar rätt mycket tid, ser det som att de har börjat spela Lego igen. Och helt plötsligt tänker man, men herregud, det är ju kreativt. För det är det ju. Och det finns en grej med att bygga saker. Det här vet precis varenda fritidspedagog eller förskollärare i hela Sverige. Att göra saker med händerna, det förstärker på något sätt. Och man kan sitta och bygga med lera, man kan bygga modeller, man kan gå ut och utomhuspedagogik och bygga med pinnar och kottar. Men precis samma effekt får du ut om du bygger med handen på datamusen på något sätt. Och där finns något jätteintressant bakom, naturligtvis. Grunden för hela det här spelet är den här vyn. Man bygger lite så här snickarbord. Och när du går fram till det så kommer den här fram. Och så lägger du ut dina material, trä, grus, sten, jord, sand, i olika kombinationer. Och beroende på vilken kombination du lägger ut i så får du ut olika material. Lägger du dit en trägrej, lägger du ut ved så får du ut plankor. Lägger du ut två plankor och lite sten längst upp, då kan du få en yxa för exempel. Så du kan hugga bättre. Och det finns oändliga kombinationer av saker du kan bygga. Och det här är hela elever experter på. Och det är en jättestor fantasikonstruktion såklart. För det ser vem som helst att bara för att jag lägger lite ved där så blir inte det plank. Men man får fantisera. Och det är grejen med hela spelet. Grafiken är helt värdelös ful för att man ska bygga fantasi. Jag lägger på högar med grejer. Åh, kolla, vi har byggt värsta slottet. Åh, coolt. Och alla liksom accepterar det på något sätt. Och det absolut coolaste man kan bygga ur mitt lärarperspektiv, och som jag fick erfara för ungefär ett år sedan, när jag för första gången lät en elev spela Minecraft på lektionstid. Det var att bygga den här. Om man har en pinne och 6 stycken plankor, då får man den här. Är det någon som ser vad det är för någonting? Ni får gärna ropa rakt ut om ni vet vad det är. En skylt, precis. Det är en skylt. Det ser man inte riktigt när man får lite fantasi. Så här ser de ut. Det ser väldigt tydligt att det är en skylt. Jag hade en elev, vi hade ett sagotema på jobbet. Nej, vi hade ett litteraturtema. Och eleverna skulle skriva en bokrecension. Ni vet, en ganska klassisk skoluppgift. Och då hade jag en elev som då gick i 4:an, så nu går i 5:an. Han är jättedataspelsintresserad. Och min bror jobbar inom den branschen. Så att jag berättade för honom tidigare. Vi pratar ofta kring bland annat Minecraft. Och han var så här, men Jakob, det är så tråkigt, varför ska jag skriva bokrecensioner? Och vi har verkligen pratat om att okej, vi låter dem välja medium själv. Då har vi precis blivit en NTN skola och eleverna, vi tänkte, men de får välja, vill de göra PowerPoints, bilder, vad vill de göra, vad som helst. Och han kom fram till mig, Jakob, kan jag göra min bokrecension i Minecraft? Ja, kan man göra en bokrecension i Minecraft? Och då visade han mig hur man bygger skyltar. Det var innan jag själv började spela. Det coola med skyltar är att ofta de används i sitt naturliga sammanhang när man spelar genom att bygga gångar. Så sätter upp en skylt så här, gå inte in här för jag går ner och kollar att det finns inga bra diamanter här. Eller gå ner och till höger och till vänster och så där. Man ger varandra tips genom att sätta upp en skylt. Men vad han 10 år gammal identifierade var att jag kan använda skyltarna som en jätteprimitiv presentation. Och här kommer jag tillbaka till det med retorik och liksom på något sätt stödord i naturligt sammanhang. Istället för att jag ser till mina elever välja ut några stödord och bara prata kring det. Här måste han förhålla sig till det.
För en skylt har 4 rader och varje rad har 15 tecken. Så det är totalt 30-60 tecken. Det är en halv tweet typ. Det är ingenting. Och vad han gjorde var att okej, vi har gett dem uppgifter. Så här är 6-7 olika underområden. Jag vill att du pratar om karaktären, jag vill att du pratar om handlingen. Jag vill att du pratar om det här. Så. Och vad han gjorde var att han byggde en sån skylt för varje underkategori. Och skrev upp lite stödord. Och så vet jag att han just den eleven, han är inte jättemycket för att prata inför hel grupp. Så jag lät honom spela in i förväg på sin dator när han gick runt i den här världen. Och gick med sin gubbe fram till en skylt, karaktären. Och där så började han prata. Det finns med de här karaktärerna, bla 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 bla. Nästa som författaren, bla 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 bla. Så. Och helt plötsligt så är det en föreläsning på hans egna villkor i ett medium som han är bekväm i. Och då är det en elev som jag får lägga flera timmar på att bara motivera som direkt. Jag säger, på 20 minuter är han klar, han har byggt värsta världen, han har byggt värsta huset. Sätt upp alla skyltar, han har valt ut stödord, han är klar att börja spela in. Och naturligtvis på slutet, så som alla bra presentationer, så är det en stor explosion med eld och bomber på slutet. Min presentation har ingen bomber tyvärr. Så vad finns det då? Vad är det bra för att släppa in Minecraft? Förutom det här jättetydliga exemplet med att stärka elevers kvalitet när det kommer till muntligt berättande. Och det kan man göra på svenska, på engelska, vilket språk som helst. Där det är naturligt, liksom, där du tar med sen måste hålla dig till en viss liksom begränsning. Du kan inte hålla på att läsa innantill på en Minecraft-skylt på samma sätt som på en PowerPoint-bild. Förutom det så finns det inom teknikämnet, jag jobbar lite som tekniklärare, så är det ett jättestort område att jobba med teknikutvecklingsarbetets olika faser. Och för mig som är rätt så ny på det området så känner jag, hur gör man det? Och man kan gå in och läsa LGRL, vad det handlar om. Att testa med olika prototyper och jobba sig fram och på något sätt jobba med liksom hela den processen. Och den kan vara ganska svår att fånga i riktiga världen på något sätt. För går man in i historien och kollar, okej, hur utvecklades den här för exempel? Vad är det för teknikutveckling bakom den? Det är en jättekomplex liksom, förståelse bakom och det kan vara ibland ganska svårt att fånga för elever så att de förstår det och extra mycket för att det ska vara intressant för dem. Men att här sätter de i sammanhang där de får testa och bygga. Jag bygger en modell av det här, det funkar inte, det rasar. Men jag bygger så här istället. Direkt så är vi inne i vad jag tror kan vara något av det svåraste inom teknikämnet. Och det är jättelätt. Och här kommer någonting väldigt paradoxalt för att vi har elever som jag som lärare tycker att det är svårt att fånga teknikutvecklingsarbetet i min teknikundervisning. Och eleverna tänker, men det här verkar jobbigt för Jakob tycker att det är svårt. Fast att de på sin fritid håller på med det här hela tiden. Och då blir jag lite så här, men herregud, vad håller jag på med? Det är det andra. Och det tredje är, inom matematiken pratar man om rumsuppfattning. Och det kommer jättemycket in här. Och det är från förskola, jobbar man med förstärka rumsuppfattning. Jag ska se ett coolt förskoleexempel på det lite senare. Hela vägen upp till egentligen gymnasienivå. Alltså hur fungerar tredimensionella kroppar? Och kan man ta och vända och vrida på dem? Liksom så. Och det gör du av sig själv i Minecraft. Ett av de mest avancerade exemplen jag sett inom Minecraft när det kommer till rumsuppfattning. Det är en kille, vad de gör, Minecraft-nördarna, det är att de bygger de sjukaste grejerna. Så filmar de det och lägger ut på internet och försöker bräcka varandra. Och en av dem han har byggt, jag är ingen Star Trek-nörd. Men han har byggt en total kopia av, jag tror, Star Trek Voyager med hjälp av Minecraft. Det är en helt sjukt avancerad rumsuppfattning bakom det. Och det är jätteintressant att kunna följa det och kunna se det arbetet som finns. Och det är det som jag vill visa er om Minecraft. Nästa program som jag vill visa er är... det kryper under skinnet varje gång jag ser det. Movie Star Planet. Det är någonting som... De har målgrupp 7 till... De företag är själva ett annat företag. De säger att det är upp till år 13 års ålder. Min erfarenhet är att det är framförallt lågstadiekids som använder. På min skola är det killar och tjejer. Jag vet inte hur det är överallt. Men så, det är en hemsida man går in på. Man får en liten avatar, en liten figur. Och så kan man gå runt, umgås och spela in filmer. Och det är en ganska meningslös grej. Och jag vet att man kan ha diskussioner kring. Det finns något man kan köpa till olika tjänster. Jag vet inte. Vad jag testade, och det var på inrådan från en kollega, det var för att, särskilt när det kommer till engelska undervisning, någonting av det svåraste inom engelskan, när jag pratar med mina kollegor, vi började med engelska hos oss i årskurs 3, eller i alla fall gjort förut,
Och i 3, 4, 5, det svåraste du kan lära dig där, det är att våga prata. Det är ett nytt språk, det är första gången i ditt liv som du kanske lär dig ett nytt språk. I alla fall är det så för mina elever. Och det känns som att våga ta det steget och våga prata är något som kan... För en del är det jättelätt. De bara kommer in första lektionen och hello, yes, I can, och bara pratar. Medan andra kan lägga ett år, ett och ett halvt, 2 år innan de ens vågar lita på sig själv. Och det säger sig självt att under den perioden så tappar man jättemycket utvecklingstid. För vågar du inte prata, vågar du inte testa så missar du rätt mycket på vägen. Och här kan Movistar Planet vara en sorts mellanväg. För vad man gör när man gör de här filmerna som hela grejen kretsar kring. Man har sin lilla docka, man vill ha en bakgrund. Så får gubben gå runt och så liksom regisserar man den och så spelar man in. Och så lägger man pratbubblor. Och genom att begränsa eleverna och säga till dem, det måste vara på engelska. Då lurar man dem till att uttrycka sig på engelska fast att de inte vågar prata engelska. Och det är inte det att du måste stå inför en grupp eller att ens att du sitter i din bänk när hela klassen lyssnar. Bara det kan vara jättepinsamt för en del elever. För man känner, jag kan, du kan kolla upp det. Jag kan prata med dem i förväg och egentligen i princip. Jag skulle kunna med den svagaste eleven säga skriv det här. Och göra hela jobbet för dem. Och sen låta dem visa upp den här filmen för sina klasskamrater. Och då visar de, kolla jag har gjort någonting på engelska. Jag kan kommunicera på engelska. Det är någon sorts liksom halvsteg upp till att våga prata. Och det är jätteintressant. Och grejen är så här, Movistar Planet är inte på något sätt det bästa verktyget för att göra filmer på engelska eller svenska. Det är kanske ett av de sämsta jag sett. Men det är inte tekniken bakom. Det är inte, inte för min skull som det finns. Utan det är eleverna. Och de har redan spelat där. Mina elever i årskurs 3, 4, 5. När jag introducerade det här Movistar Planet som verktyg för mina elever i årskurs 4 och 5. Då gick jag in och sa, ah, Movistar Planet, hur många av er kan det? Då räcker jag upp handen. Ja, berätta hur gör man. Men jag kör bla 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 bla. Ja, okej, det är några som inte kan det. Vi måste lära er. För de var jättesugna att komma igång. Vi måste lära dem. Nej, men Jakob, kan inte vi jobba par? Så kan vi lära dem. De är så otroligt naturliga i det verktyget. Det är verkligen där de finns. Av någon outgrundlig anledning. På sin fritid. På nätet. Rätt så mycket. Det gör att de redan har en förtrogenhet. Att de redan har någon sorts filmkunskap eller liksom så här förmåga att göra filmer som är rätt coola, som är rätt bra av sig själv som de har med sig in. Så när de gör verk, när de gör filmer, så säger de, kolla, jag har gjort en ganska bra film. De kan vara jättenöjda, de kan visa, man kan publicera och så. Och grejen är att helt plötsligt så tycker de att de gör någonting bra fast att de inte nödvändigtvis behöver vara bra på engelska och man får dem att kommunicera som en sorts mellansteg. Och jag tror att kan man hitta fler sådana verktyg som bland annat Movistar Planet för att minimera och på sikt helt utrota den här perioden innan alla elever vågar prata engelska, då har man vunnit jättemycket när det kommer till undervisning. Jag tror att det är jättemycket. Det är precis som inom svenskan när det kommer till läsning. De starka blir starkare på bekostnad av de svaga som blir svagare. Matteus-effekten, den är grymt hård. Och vi som lärare borde göra allt vi kan för att bli av med den. Vad är det bra för då? Jo, det är bra för att man inte är berättande. Man kan lika gärna använda den på svenska om man har elever som behöver våga prata svenska. Det finns så många lärare som har den där verkligheten. Men man kan också använda den på engelska, naturligtvis. Och det handlar om att utveckla ett språkligt självförtroende. Det kommer inte av sig själv. Och många språklärare är fenomenalt bra på det, men fler verktyg gör det lättare att nå fram till eleverna, tror jag. Nu kommer vi till en av de två som sociala medier. Då kommer vi till Facebook. Och det här är en vattendelare bland lärare. Och det finns jättelånga diskussioner. När det kommer till... Det är en intressant diskussion. Ska man ha sina elever på Facebook? För det är en av de få diskussionerna om digitala verktyg. Där alla, den media, politiker säger, men vad säger lärarna då? Som man alltid borde göra. Och där kan man få det sig naturligtvis på väldigt mycket olika sätt. Innan vi pratar om något annat vill jag prata om det. Facebook har 13-årsgräns. Nästan alla amerikanska, eller nästan alla internationella IT-verktyg använder 13-årsgräns. I alla fall företag som samlar in användaruppgifter. Och det är för att det finns en amerikansk lag som heter COPPA. Child Online Privacy Protection Act. Som är lagstiftning i USA som i praktiken gör det olagligt för
företag att samla in användaruppgifter på användare under 13 år. För man är rädd att de ska bli hackare, det ska bli fel, att fel personer ska finnas där. Och då är det inte okej om man bara har en liten ruta där man kan kryssa i, ja, jag frågar mina föräldrar. Utan man måste göra något annat. Och det här är naturligtvis, just i fallet Facebook så är det så att du kan inte registrera om du är under 13 utan att ljuga. Och naturligtvis som lärare kan vi aldrig någonsin uppmana våra elever att ljuga. Så jag skulle aldrig någonsin säga till mina elever, skaffa Facebook. Det kan jag inte göra. Utan så. Samtidigt kan jag säga att i mitt arbetslag har jag 90 elever. Ungefär 45 av dem finns på Facebook av någon anledning. Och det är en diskussion som jag förutsätter. Eller det är ett resultat av en diskussion som de har haft hemma med sina föräldrar. Och jag lägger mig inte i det överhuvudtaget. Eller så. Utan det är för dem, det liksom ligger det på deras bord att bestämma själv. Och man kan fråga sig, är det en åldersgräns som är det säkraste sättet? Eller är det att som förälder var med och delta? Och ha en diskussion kring vad är okej på internet? Vad är bra? Vad ska man se upp för? Så. Och det där, jag är inte förälder. Jag behöver inte ha den diskussionen, tack gode Gud. Vem vet vad som händer då i framtiden? Så. Nu kommer vi till hur Facebook funkar. Och jag började använda Facebook direkt när jag var student. Jag har varit på samma skola sedan 2007. Och jag började i februari 2007. Jag kom ihåg min första dag. Och det var ungefär en månad in. Sen de var så här, Jakob, har du MSN? För det var då man använde MSN. Eller Jakob, har du Facebook? Och till en början så ljög jag. Jag tycker inte om att ljuga för mina elever. Men jag ska vara helt ärlig. Jag ljög för mina elever och sa, nej, jag vet inte alls. Vad är det? Oh, Facebook. Det var på den tiden när man kunde. Bara, jag vet inte vad det är. Utan att se ut som en total idiot. Och så kände jag att, nej, det känns inte riktigt bra. Och samtidigt så ville jag inte ta in mina elever för mycket i mitt privatliv, för att jag har ändå olika roller och jag har ganska olika liksom, principer. För exempel så svär jag aldrig med mina elever, nästan. Och jag försöker, att, men på min fritid så kan jag svära, för exempel. Och jag har väldigt tydlig liksom, på något sätt. Jag är mig själv som lärare, såklart. Men jag vill ändå ha lite privatliv. Och då kommer jag på att, okej, men om jag skapar en extern användare, en användare till, så kan jag dela på dem ganska tydligt. Så det gjorde jag. Det valde jag att göra. Och så valde jag att bestämma mig för att okej, mina elever, de ska själva få välja om de vill bli vän med mig på Facebook eller inte. Jag kommer inte lägga till dem. Men alla elever som lägger till mig kommer jag att tacka jag till. Så. Och det har varit väldigt tydligt med. Jag har skrivit ut det på mitt konto utifall att de vill veta eller utifall att föräldrar vill veta. Och jag har under de åren som jag har varit på Facebook tillsammans med mina elever upptäckt att det finns fyra olika fördelar med det. Dels är det ett sätt att hålla lite koll på kidsen. Vi har önkoll på våra elever hela tiden när de är i skolan. Dels av säkerhetsskäl och dels av sociala skäl. Vi vill se till att det inte blir någon mobbing. Vi vill se till att det inte händer tråkiga saker. Såklart, vi har rastvakter, rastvärdar, kalla det vad ni vill. Men och det här snor jag rakt av från Elsa Dunkels IT-gurun. På Sveriges största skolgård, nämligen internet, där finns det inga vuxna naturligt. Där har vi inga rastvärdar, där är inte vi lika deltagande. Och det är jag, okej, det är utanför arbetstid. Så. Men där släpper vi eleverna vind för våg. Och det finns, man kan tycka, det är föräldrarnas ansvar, ja, det är det. Utan tvekan. Men det finns vissa saker som du inte tar med dina föräldrar, men som du kanske gärna tar med en annan vuxen. Och där har vi en uppgift. Det är det ena. Den där man kan vara bollplank med sina elever på ett helt annat sätt. Det hänger lite ihop som när jag pratade förut om WordView-chatten. Att när man kommer bort från den klassrumsdiskussionen så har man en helt annan diskussion än vad man har på internet såklart. Alltså internet och klassrum, två olika diskussioner. För ett tag sedan när jag var inne på min elev Facebook så dök det upp i chatten och säger pling, hej Jakob, vad gör man om någon är taskig på nätet? Det har jag undervisat om flera gånger naturligtvis. Och vi har pratat. Jag tycker i min värld att jag har marinerat mina elever i det här. Men uppenbarligen så finns det fortfarande en diskussion kring det. Och jag plötsligt kan det här på 5 minuter av samtal. Okej, vad är det som har hänt? Nej, du vill inte berätta. Okej, du vill inte berätta, men ta en skärmdump, samla bilder, prata med några vuxna som du kan prata med. Alltså så här, att kunna vara där och kunna återkoppla till de diskussioner vi haft i klassrummet fast precis när det händer. Det ger eleverna till att ändra stöd naturligtvis att utveckla bra IT-strategier. Låter fel, det är sånt som kommunerna när man bygger ut. Men alltså bra IT-verktyg eller förmågor kan man säga.
Det är det andra. Och det tredje är att det är en källa till förståelse. Och det här hade jag extra mycket nytta av när jag var lärarstudent. För helt plötsligt så författar jag mina VFU-elever. Då kan det gå så att jag kanske är på skolan 2 veckor, är borta ett halvår, kommer tillbaka 2 veckor och direkt ska man ha lektioner. Det är nästan omöjligt. Men genom att ha koll på mina elever och lite ha liksom en kontakt med dem kontinuerligt så lär jag känna dem bättre. Det gjorde mig till en bättre lärarstudent och det gör mig till en bättre lärare nu. Jag ska ta ett exempel. Jag hade en elev vars husdjur gick bort en helg här för ett tag sedan. Och det kan ni tänka själv när man är 9, 10, 11. Det är en jättestor grej såklart. Det är sånt som man blir förkrossad av. Och i det här fallet så ringde föräldern på måndag morgon och berättade att mitt barn är lite så här, si och så, kommer jag mår inte så bra idag på grund av det här och det här. Så det är en förstående förälder. Men det är inte alla föräldrar som hör av sig när sånt händer. Utan jag inbillar mig att i de flesta fallen så är det på det sättet att vi kommer in i klassrummet och vi möter elever och man kan till och med bli ganska irriterad. Men herregud, kom igen, fokusera nu, var med. Du ska lyssna på lektionen, där är viktigt. Istället för att kunna möta dem utifrån kanske något av det mest traumatiska som de någonsin var med om. För de har inte haft en chans att berätta. Men genom att ha den diskussionen och finnas där direkt så har jag redan kunnat prata under helgen. Okej, det var tråkigt att det hänt. Jag kommer ihåg när min kanin, någonting som jag inte ens minns just nu. När den dog och var tråkigt. Och liksom, så man kan ha en diskussion kring det på ett helt annat sätt. Vilket gör att när jag på måndag morgon 8:20 går in och undervisar, då kan jag gå direkt in och prata och göra min grej, det som lektionen ska handla om. Och jag behöver inte liksom riskera missuppfattningar. Om ni kopplar tillbaka till Anneli Frelin och undervisningsrelationer och relationskapital och den tanken på att man ser det som att man har pengar i en plånbok. Tänk er hur otroligt kostsamt det är att vara den som en gång ställer lite för höga krav på en elev som har varit med om någonting sånt här. Det är ett värdelöst grej att göra och det är bra om vi kan låta bli. Den fjärde och sista grejen, en grej som jag och mina kollegor har börjat prata om. Jag får rätt mycket frågor från mina elever. Jakob, hur var det på den här läxan, matteläxan, vad ska jag göra? Det har gått så långt att elever i andra klasser frågar mig om ämnen som jag inte ens undervisar. Jakob, vad ska jag göra på engelska läxan? Ja, vi lägger ut alla läxor på internet så jag kan gå in och kolla. Men ändå. Och så såg jag ett inslag på Rapport. På en skön lektorsdude i Stockholm. En 60-årig herre med skägg och liksom tweedkavaj. Som har sin elev på Facebook sedan typ 2007. När det kom. Och vad han har gjort är att från början var han med och diskuterade. Och sen märkte han på sina elever att de svarar på frågor åt varann. Så det enda han behöver göra nu är att gå in på slutet och säga bra, fint, fortsätt med det. Han behöver inte svara för de svarar på varandra. Och då tänker jag så här, perfekt, det här vill jag ha. Jag vill ha någon sorts chatt där eleverna kan diskutera med varandra. Och då kommer man in i den väldigt specifika situationen som jag har som är elever som är under 13. För hälften av mina elever finns på Facebook, hälften gör det inte. Är det okej att jag som lärare bygger upp någon sorts arena där de som får vara på Facebook kan ha utbyte av varandra men inte de andra? Jag gör det svårare för föräldrar att ha en egen diskussion och bestämma själva vad deras barn ska göra. Det är klart. Vi håller på att kolla på en lösning, vi har inte kommit hela vägen fram. Vi håller på att kolla på en lösning där vi kan lägga det på våra hemsidor och se till tillgängligt för alla elever. Och då plötsligt har vi frågan, ska vi göra det precis där eleverna är, som är 100% naturligt för dem? Eller ska vi göra det där det är 100% tillgängligt för alla? Det är en jätteintressant pedagogisk diskussion. Och visst har den IT-inslag, men det är inte det som är kärnan på något sätt. Och hur det går med det vet jag inte faktiskt. Det sista jag ska berätta om det är en kollega som jag har i min kommun. Som hur det är en jätterolig grej. Apropå Facebook och hur man kan använda det på sina lektioner i sina ämnen. Vad hon gjorde var, och jag har bara fått höra den här historien, men jag tycker den är fantastisk. Jag berättar den för alla som jag träffat. Hon lät sina elever gå in och skapa Facebook-profiler för historiska figurer. Så, Yassir Arafat, just join Facebook. Eller Olof Palme, just join Facebook. Så lät de interagera med varandra med kravet, det måste vara historiskt korrekt. Och ni måste läsa in på vad de stod för och vad de gjorde. Och agera som om det vore dem. Ni kan ju tänka er att det här är typ världens största brott mot användaravtalet på Facebook. Men det skiter vi. För det är så himla coolt. Och det är någonting helt annat än att plugga årtal och liksom saker som kan vara rätt abstrakta. Återigen, det är inte det mest naturliga verktyget att ha rollspel i. Man kan absolut ha det på riktigt också. Men genom att koppla in det i ett verktyg som eleverna är bekanta med och intresserade av så händer det någonting annat. Och vad är det bra för då? Jo, förutom att de sociala aspekterna
så lär man sig att anpassa skrivande för olika mottagare. Det är ett svenska mål för årskurs 6, tror jag. Och det är precis det. Hela tiden tänker man, okej, vi kan läsa det här. Hur ska jag uttrycka mig så att jag blir förstådd? Nu mer kan du ställa in i kanten sig vilka personer ska ha tillgång till det här. Det är precis det som vi håller på att rycka vårt hår för att lära våra elever. Och sen tycker jag, apropå det här stora projektet som jag berättade för dem, i Lgr 11 i under 2.2, innan man kommer in på liksom själva kursplanedelen, så står det att skolan ska ansvara för att varje elev efter genomgången grundskola, stavfelen, dåligt, kan samspela i möten med andra människor utifrån kunskap om likheter och olikheter i livsvillkor, kultur, språk, religion och historia. Det är jättesvårt. Och det är svårt att göra på ett sätt som känns naturligt. Men här har vi ett exempel på en lärare som gör det på ett sätt som eleverna tycker är skitkul och som är ganska lätt faktiskt. Nästa grej som jag vill visa er är Google. Jag skulle kunna prata en hel föreläsning om bara Google. Jag använder dem jättemycket. För att de har en fantastisk bredd på deras tjänster. Och det är naturligtvis samma saker. Google är ett av världens största IT-företag. De måste också ha 13-årsgräns. De får lyda under samma lag. Så. COPPA. Men vad de har gjort är att gratis Google, alltså själva google.com, där man kan skaffa konton där, rätt många människor har konton. Vi hade elevkonton där. Och sen kom den här lagen och de bestämde sig, vi måste göra dem. Och då började de slänga ut alla mina elever direkt. Och jag tänkte, nej, vad dåligt. Så. Då kom jag underfund med att vad de har gjort är att de har en företagslösning som heter Google Apps. Där företag får lagra sina egna interna företagsdokument och mejl precis bredvid Google-företagets egna företagsmejl. Och där är det så att det är företagen själv som äger sin egen information. Google äger inte det, utan du äger det själv. Och det har de gett gratis till skolor. Google startades på ett universitet och det är två amerikaner som ligger bakom. Och det är en väldigt amerikansk grej. Du vet, så här, man vill ge tillbaka till samhället, giving back to society. Så de gör en jättebra företagstjänst som kostar rätt mycket pengar gratis till alla som kan intyga att man är skolor. Man kan få upp till 30 000 konton. Jag har 200 elever, jag behöver inte det. Så. Och då frågar sig, okej, vad ska jag med Google till? Vad är det som gör det så bra då? Det är att de har en variation av tjänster som är helt enorm. Här är 77 av de vanligaste Google-tjänsterna. Och genom att ha ett enda användarnamn, ett enda lösenord, så kommer det åt dem allihopa. Och särskilt när man jobbar med elever som är yngre som jag, så är det med lösenord och användarnamnuppgifter ganska svårt. Och för att jag inte ska behöva lägga energi på att förbereda och skaffa konton för 30 elever, så är det jättesmidigt att kunna hålla mig till en och samma plattform. Och av alla de här så vill jag bara prata om en enda, nämligen den här. Som är Google Docs. Det är typ som Microsoft Office eller liksom vilken ordbehandlingsprogram som helst. Open Office. Fast det är på datorn. Det är lite sämre, lite alltså mer tunt. Men det finns på internet och allting lagras på internet hela tiden. Så det som förut var att elever skriver böcker eller i dokument på sin dator. Man kanske loggar över på USB-minnespinnar. Det finns nu automatiskt lagrat på internet. Jag kan komma åt det. Eleverna kan komma åt det. Eleverna kan komma åt det hemifrån. Jag kan komma åt det hemifrån. Och det händer automatiskt, vilket är supersmidigt. För vad det har gjort är att, och jag trodde verkligen inte att det skulle hända. Jag hade inte sett det hända överhuvudtaget. Jag blev lika imponerad varje gång. Det som är grejen med skrivhäften är att när du är klar på en lektionen, då stoppar du in i din bänk och så går du hem. Det visar sig att svenska skolor står tomma ungefär, jag kommer inte ihåg siffran, men runda slänga 76% av tiden. Då ligger skrivhäftet i bänken. Och även om du kommer på något intresserat, så säger det här är jag superintresserad av. Nej, du är antagligen inte i skolan. Och då kan du antagligen inte göra någonting åt det. Helt plötsligt har jag elever som på sin fritid går hem och skriver färdigt gamla skoluppgifter. Som jag redan är klar med, jag är redan bedömt, jag är redan klar. Men de vill utvecklas lite mer. Och i och med att de har allt sitt skolarbete på sin internet, eller på sin, man loggar in på Google, så finns det där. Så kan de göra det. Jag har elever som skriver sagor. Elever årskurs 3 som vi skriver sagor nu, vi har folksagetema. De skriver sagor till mig och min kollega på sin fritid. Och det är superintressant. För jag plötsligt kan jag följa det skrivutveckling. Och jag behöver göra det utan att, jag kan göra det utan att behöva, alltså så här, kräva, nu måste du göra det här. Och det är superintressant. Ett annat exempel är att jag hade en elev som, vi hade grupparbeten.
och de var jätte motiverade, väldigt mycket energi på att få dem taggade. Och så hade jag en elev som var sjuk. Han var så här, han skickade med sin pappa en fråga. Går det bra att min son är med och jobbar hemifrån i sitt grupparbete? Så han visste precis vilken tid på dagen vi skulle ha den lektionen. Han ville vara med och skriva hemifrån. Jag var så här, självklart för han det. Så han var så här, kanske förkyld eller någonting, men kunde inte gå till skolan, men han var inte heller så sjuk att han inte kunde jobba. Och jag kände att okej, jag kommer inte kräva det, men det är klart att vill de vara med så får de göra det. Det är fantastiskt. Och det hade inte varit möjligt annars. Det säger sig själv. Så vad är det bra för då? Dels är det ett jättebra sätt att ge kompisrespons. För de eleverna kan själv ställa in på vilka som ska kunna se vilket dokument. Så istället för att jag behöver ta kopior och skicka runt eller så ställer jag in, men jag vill dela med de här tre kompisarna. Och då delas det till dem och då kan de sitta och ge kommentarer under tiden. De kan arbeta hemifrån. Och det här är framförallt en inloggning till massa olika tjänster. Jag upptäcker nya tjänster varje dag med Google och det är fantastiskt. Nästa grej jag vill visa, vi börjar närma oss slutet, är en hemsidestjänst kan man säga, den är gratis. Heter Sokrativ. Sokrativ.com. Det är en jättebra tjänst när det kommer till formativ bedömning och formativ undervisning. Det finns en metod för att jobba formativt som heter exit ticket eller lärande kvitto. Jag gör det på svenska. Och det handlar om att i slutet av, jag och mina kollegor, vi har matteworkshops en gång i veckan med alla elever. 50 minuter och efter 45 minuter då brukar jag bryta. Och så brukar jag se till dem att gå in på Sokrativ och fylla i ett lärande kvitto. Och då funkar det så att jag loggar in på min lärarsida. Skriver in ett rumsnummer som jag vill ha. Jag har samma nummer varje gång, en 4-siffrig kod. Och när eleverna loggar in på elevsidan så knappar de in samma kod och då kommer de in på mitt rum och får svara på mina frågor. Och då kan jag välja, ska det vara anonymt eller ska det vara med namn? Och då har jag formulerat frågor som handlar om min undervisning. Jag frågar dem, okej, hur mycket har du förstått av idag? Är det något du är intresserad av som du vill lära dig mer av? Och är det något du behöver träna mer på? Och jag lägger upp det som att de ska ge feedback till mig. Vad är det jag ska göra till nästa vecka? Men samtidigt så visar de ju vad de själva kan, såklart. Och det tar 3-4 minuter. Jag brukar säga, men gör det här och sen kan du gå härifrån. Och de är supersnabba. Och så har jag använt Sokrativ i ett par månaders tid. Och jag börjar märka att för mina elever är det nu naturligt att på elevarbeten när de skriver på papper att också lägga till kommentarer. Jakob, jag tycker det här var ganska intressant men jag fattar inte riktigt. De har själva börjat lägga till egna kommentarer, vilket är fantastiskt. En annan grej som man kan göra som en av mina kollegor i Partille har berättat för mig, som han använder, han undervisar på högstadiet i matematik. Då låter han eleverna, då har han omröstningar. Han lägger upp en uppgift på tavlan, säger till alla elever, alla 30. Gå in och svara på den här och förklara hur du tänker. Och så får han upp på skärmen anonymt 30 olika. Han kan plocka bort de som är lika så han kanske säger 6-7 olika svar. Så låter han eleverna rösta. Okej, vilken av de här tycker du är tydligast? Eller vilken av de här förstår du bäst? Och sen kan man ha en diskussion kring en variation av svar. Det har man inte alls kommit fram till lika enkelt genom en klassisk handuppräkningsmetod. Och det är två av flera exempel på varför Sokrativ är en jättecool tjänst. Och den är helt gratis. Och det hänger upp med det som Christer Lundahl och hans forskning handlar om när det kommer till formativ bedömning. Och när det kommer till att observera. Det är klart att jag kan göra det med papper och penna i klassrummet och bara skriva ner vad jag ser. Men det funkar lika bra att göra det systematiskt i slutet av varje lektion för att få in dem att tvinga eleverna att reflektera kring sitt eget lärande. Jag hoppas det är jättebra med ett citat av USAs president Barack Obama. En gång varje år så håller han ett tal till nationen, så här är vårt land, the State of the Union. Han höll sitt senaste i januari. Och då när han pratade om skolan så pratade han om det här. We must be creating evaluation systems based on multiple measures rather than just test scores. Jag ska inte göra kopplingen till vad som händer i svensk utbildningsdebatt, men ni märker att det här är något annat. Och jag tror att verktyg som Sokrativ och i samband med formativa metoder är precis de här multiple measures som man pratar om. Nästa tjänst som jag vill visa er heter Storybird. Det är också en gratistjänst i en hemsida, storybird.com. Man skaffar ett konto, man kan antingen skaffa personliga konton eller klasskonton. Och de formulerade det som att det handlar om konstnärligt berättande.
Jag älskar det uttrycket, konstnärligt berättande. Jag tycker det är fantastiskt. Vad man gör är att man skriver sagor. Det är ett verktyg som kanske framförallt är för yngre elever, men man kan använda det för äldre också naturligtvis. Och vad man gör är att man själv bidrar med text, medan de har bilder. Så man släpper in bilder som man väljer från en databas, och då kontrakterar de konstnärer, fantastiskt fina, bra konstnärer, och så får du själv lägga till texten. Vilket gör att istället för att du skriver halvtaffliga liksom bokstäver och det ser lite halv så, det ser ut som ett skolarbete som ingen läser, så gör du riktiga böcker. Du trycker dem inte, de är fortfarande digitala, men det är sagoböcker. Så som om man går in i sig förskoleklassbarns hjärna, så ser dina böcker nu ut som riktiga böcker, vilket är en enormt cool grej. Kolla på det här. En, två, tre meningar. Jämför det med en elev som skriver på ett tomt A4-papper med ränder. En, två, tre meningar längst upp och sen kanske rita någonting så. Och så jämför ni med den här, som är precis lika enkel. Man bara drar in en bild. Det ser konstnärligt och proffsigt ut. Och det är inget mål. Det är inget viktigt att det gör. Men det gör någonting för elevernas berättande självförtroende eller så. Vänta, det är visst ett mål. Man ska kunna berätta text och bild tillsammans. Så det är absolut ett mål. Ja, ni ser. Och det finns ett gäng olika konstnärer. Man kan välja olika genrer. Det blir en helt annan sorts berättande. Och det är superintressant. Och samma sak här också, återigen. För att alla sagor är jättelätta att publicera. Och du publiceras dem för hela världen. Antingen du kan ställa in dem så vem som helst kan läsa. Eller så att bara de som du väljer ut kan läsa. Och plötsligt så skriver du för en mottagare som finns på riktigt. Och det kanske bara är dina klasskamrater, eller din lärare och dina klasskamrater, eller dina föräldrar, eller dina morföräldrar, farföräldrar. Men det finns en möjlighet att berätta historier som människor kommer att lyssna på. Det är fantastiskt. Och den med skriftspråkets regler, det är en stor grej av svensk undervisning när det kommer till, i alla fall yngre elever. Stor bokstav och punkt, det är viktigt. Här blir det naturligt. Det har jag märkt på mina elever. Jag jobbar med starka elever och med elever som behöver träna lite mer. För här ser det ut som en bok. Då är det jättelätt att ta fram en bok och visa. Ser du? Vad är det för skillnad? Vad är det för liksom? Ah, men jag måste ha med stor. För man vill att det ska se proffsigt ut. Det är väldigt sällan att man har elever som inte fattar att det ska vara stor bokstav först och punkt på slutet. Men man glömmer av. Man glömmer bort. Eller man är någon helt annanstans. Men när man skriver saker som är på riktigt, som känns på riktigt, som är på riktigt, då är min erfarenhet att det är mycket lättare att få med det. Nu kommer vi till en av de sista. Den tjänst som heter Delicious, som är en gratis hemsidestjänst som handlar om att bygga högar med länkar, kan man säga. Jag kan bara ha en lista med så här, gå in på de här länkarna. Men då är det en ganska anonym lista, jag kan inte bedöma vad är bra, vad är dåligt, vad litar jag på, vad känns schysst. Här får ni en fantastiskt bra, när man samlar olika länkar, olika artiklar i så. Och då vill jag koppla tillbaka till Anna Lund och hennes forskning om informationskompetenser. Och det här som många lärare vet, särskilt lärare som jobbar mycket med datorer, att det är svårt att googla. Man tror att det är någonting lätt, men det är en jättesvår teknisk kompetens att kunna googla och kunna hitta bra tjänster eller bra information. Och att, alltså så här, med riktigt små elever kan man bara, här är en länk, gå in där och kolla. Men då har man inte tränat överhuvudtaget på informationskompetensutveckling eller så. Och här finns en mellanväg som är jättefantastisk. För att en mittemellan, en ganska så här enkel lösning kan vara att jag tar fram två, tre tjänster, vill ut lite artiklar och låter eleverna säga, men kolla på de här. Här har du lite grejer. Då får du läsa början, du får se lite bilder. Du får en förförståelse av varje länk eller varje källa. Och sen kan du göra det mer och mer avancerat. Du kan lägga på mer information. Och man kan göra dem helt sociala. Så du kan låta eleverna vara med och bidra. Som elever som har kommit ganska långt, men inte hela vägen, kan man säga till dem. Gå runt och sök bland de tjänsterna som du brukar. Och när du hittar något intressant, lägg in det i din Delicious hög. Så du delar det med dina klasskamrater. Och helt plötsligt får du en informationskompetens som inte bara är lättare att lära sig. Och det är jag som lärare kan gå med hela vägen. Men faktiskt ett sätt att söka information som är smartare än rena sökmotorer där det bra resultat, dåliga resultat hamnar huller och buller. Ett alternativ till det är en hemsida som heter sökis.se. Den har jag inte testat.
men de marknadsför sig som sökmotor för barn. Jag vet inte hur bra det är. Men Delicious har jag börjat använda med mina elever och jag tycker den är jättebra. Jag tycker den är fantastisk. För att jag kan utmana och utveckla mina elevers informationskompetens precis där de är. De behöver inte vara antingen att de inte gör någonting alls, att jobba för sig med informationen eller att de får ta allt ansvar själv, utan det finns alla de mellanvägarna på något sätt. Och så älskar jag att man kan göra det som en social aktivitet. Nu kommer vi till Skype som är den sista tjänsten jag ska visa. Skype är ett, jag tror, svenskt, från början ett svenskt företag. Man ringer med datorn, man kan ha videosamtal med datorn. Jag tror att ni vet om det. Jag tycker det är jätteintressant för mina elever, de använder bara chatten. De bara chattar. Och rätt ofta när de spelar. Det är nästan så att de inte riktigt fattar. Vad kan man prata videosamtal? Så. Och där börjar jag med precis veckan innan lovet. Så det är något som jag är rätt ny på. Jag har skypat själv privat naturligtvis. För jag har vänner över hela världen. Men jag har börjat använda det i undervisningen. Och då var det var faktiskt precis dagen innan lovet. Fredagen. Så hade jag en mattelektion med mina elever. Och bakgrunden var att min kollega Lotta som undervisar musik, hon kom inte in i det huset som hon skulle undervisa i. Hon brukar ha hälften av eleverna, jag brukar ha hälften. Hon var så här, men Jakob, jag kan inte ha musik utomhus i vinter. Så här, men kom inte med då så får vi ha matta allihopa. Och jag fick kasta hela min lektionsplanering, såklart. Och då kom jag tänka på att, aha, min kompis Magnus som är här. Jag frågade honom om jag får ha den här bilden. Han kan jag ta hjälp av. Jag har känt honom sedan vi var 14 år, vi har konfirmerats ihop, vi har gått i gymnasiet ihop, vi har bott ihop. Vi flyttade hemifrån ihop och han började plugga till matematiker på Chalmers. Och jag började plugga till lärare och på den tiden som jag blev lärare så blev han doktor i matematik. Så han har pluggat lite hårdare än vad jag har gjort, om jag ska vara helt ärlig. Jag kom på att han bor i Tyskland nu och han har pluggat matte i 18 år. Om man räknar in från förskoleklassen. Och jag har elever, men det gör jag, för jag tänker hela vägen. Och jag har elever som har gått i skolan inte så många år. Och de håller på att träna multiplikation, multiplikation, multiplikation. Och jag vill att det ska sitta. Jag vill att det ska vara automatiserat. Och en del av mina elever känner att jag kan det nu. Men jag vill att de ska träna ännu mer. Så vad jag hade gjort veckan innan var att jag hade sagt till dem. Okej, i slutet av den här lektionen får ni utmana mig. Och så ska vi se vem som är bäst, ni eller jag. Så gör jag rätt ofta. Så de har börjat fatta att de väldigt ofta är bättre än mig. Så den wow-känslan är det ena försvunnit. Så då sa jag till dem den lektionen att okej. Om 25 minuter så kopplar vi upp oss på Skype till min kompis Magnus i Tyskland. Han har pluggat matte i 18 år, han är doktor i matematik och ni ska slå honom i huvudräkning. Och de var så, wow. Så de började träna stenhårt. Och mina elever är rätt vana vid att få när som helst bryta in när jag har genomgångar. Och hälften av gången är de så här, men Jakob kom, jag får ta, så tar de pennan från min hand. Och går fram och börjar rita grejer, så de är vana vid det. Men det här var första gången i mitt liv som lärare som jag haft en elev som halkade på väg fram till tavlan för han var så ivrig för att komma fram och visa. Han bara reste sig. Och vad gjorde då var att jag hade min kompis Magnus på Skype på projektorn så att han syntes över hela klassen. Så lät jag en elev i taget komma fram. Och inför hela klassen. Här kan du tänka att det kan vara jätteläskigt om man inte bygger upp en sån liksom stämning. Så är det en kortlek. Och så vände jag upp två kort i taget. Och så lät jag dem multiplicera med varandra. Hjärte 4 sparade 5. 4 gånger 5. 20. Så. Och så bestämde jag att okej, klädda kort, de är allihopa 10. Och det var fantastiskt. Och min kompis Magnus, han är absolut ingen pedagog. Han undervisar universitetsstudenter. Han gör det på tyska, så jag har stor respekt för honom. Men han är absolut ingen pedagog. Så när det kommer till att han ska möta 11-åringar, han skulle inte för sitt liv lägga sig. Det är liksom fight. Han frågar mig, okej, Jakob, hur bra är de? Han vill bara vinna dem. Men här kommer det fina. Skype är bra, men de är inte så bra. Så det är alltid en liten fördröjning. Så han fick stryk. Och plötsligt har jag elever som går på sportlov och säger att jag har slått en kille i huvudräkning som har pluggat i 18 år. Och jag är bara 11. Och det är fantastiskt. Och de blir jätteinspirerande. Och det som är så coolt är att nu känner jag honom sedan tidigare. Och vi har en ganska bra relation. Jag kan tvinga honom att göra honom i princip vad som helst. Så jag skulle kunna säga att Magnus kom till min skola och han skulle göra det. Men i praktiken så lägger han 5 minuter av sin kafferast. Bara göra det. Och du kan få nästan vem som helst, tror jag. Det är min teori. Du kan få nästan vem som helst i hela Sverige att ge dig 5 minuter av sin kafferast till din undervisning. Och det är en helt fascinerande värld. För helt plötsligt kan du få in superintressanta människor till ditt klassrum.
Nu, vi håller på just nu att planera ett tema om människokroppen för mina elever som ska börja med på veckor. Och då tänker jag så, okay, biologi, syftet i biologi är att man ska kunna diskutera utifrån sina kunskaper. Då tänker jag så, okay, i KP, i alla de här tidningar som de läser, så finns det alltid experter som svarar på frågor om kroppen. Var det inte coolt om de fick vara experter och svara på frågor och diskutera? Jag tänker, okej, jag vet en del föräldrar som är läkare. De kan ju komma in och prata om hur det är att vara expert. Eller så hittar man de som är experter för KP och försöker få dem att skypa med eleverna. För det är människor som eleverna, alltså så här, inte kanske ser upp till nödvändigtvis, men de är betydelsefulla liksom, människor som verkligen är, kanske ur ett barnperspektiv, Sveriges största experter. Det är supercoolt. Och vad är det bra för då? Det här är höjden av att göra saker mer på riktigt. Dels för att du kan få in jätteintressanta människor, men också för att man kan få in, alltså, vad som finns på Skype, att det finns education.skype.com som är så här, där du kan knyta an till lärare över hela världen som också använder Skype. Och helt plötsligt kan du tänka att du är engelskalärare, tänka att du undervisar dem om en del av engelska ämnet är att man ska undervisa om engelskspråkiga kulturer. Och helt plötsligt så här, en del kulturer, typ USA, England, är ganska enkelt. Men liksom så här, Nya Zeeland. Vem vet någonting om det egentligen? Då kan du hitta skolor på Nya Zeeland. Och eleverna kan ha en till en samtal och fråga dem, hur är det där? Hur funkar det där? Det är fantastiskt. Nu kommer vi fram till min sista bild som jag vill visa er. Som jag redan visat er en gång förut. Nämligen att forskning pekar på behovet av mer deltagande, mer tillgänglighet och mer stöttande hos oss lärare. Och vägen dit, den går genom sociala medier. Och nu på slutet vill jag visa er en sista grej som jag la in igår kväll. Det är så att vi har haft en till en på min skola sedan ett år tillbaka ungefär. Och jag tänker så, okej, de ska läsa digitala kompetenser. Och det är inte så himla lätt att veta vad är det. Och jag tänker, okej, en grej som är en digital kompetens, det är att fatta att på YouTube finns det precis vad som helst och allt är jättekult. Så jag introducerade veckans klipp. Till början så visade jag klipp för mina elever. Och nu har de börjat säga, Jakob, det är jättekult. Rätt ofta är det rätt larviga grejer, men det är coolt för dem. Och det bygger liksom på något sätt en gruppkänsla hos mina elever. Så igår hade en elev som tog med ett klipp från Australien som jag fastnade för jättemycket. Och istället för att visa klippet så har jag tagit lite bilder. Det är en konstnär som heter Yayoi Kusama. Hon har utställning på Gallery of Modern Art i Melbourne just nu, i Australien. Och den, alltså, hon blev inbjuden att göra någonting om kreativitet. Och hon sa, okej, ja visst, kreativitet. Så kommer tillbaka med det här. Man ser det inte jättetydligt kanske. Men det är ett rum som är helt vitt. Vitt golv, vitt tak, vita väggar, vita möbler. Någonstans här på mitten är det en vit vägg med tre vita ramar. Och det är bara vitt. Men man kan tänka att det här är ju kreativt. Nej. Men vad hon gjorde, och det slutar inte här. I Yayoi Kusamas konstnärsskapande så är det att hon har som röd tråd att använda sig av färgprickar. Så hon tog fram massa klistermärken. Och så lät hon alla barn och unga som besökte stället att här, ta en klisterlapp och sätt upp precis vad du vill. Och det började de göra. Och rätt för det så växer det fram ett gigantiskt mönster av små hjärtan och små grejer och små konstverk. Och så. Det är superintressant för här kommer kreativiteten fram. Här kommer, så här ser det ut just nu. Nu håller på en månad till, ingen vet vart det kommer sluta. Och jag tänker att bakom varje prick så finns det ett uttryck. Det finns någon som har tänkt, det finns en syfte, det finns förhoppningar, det finns en människa på något sätt. Och jag kan bli väldigt sådär, när jag såg det här igår så var jag sådär, oh, oh. Och jag kan kolla på den här bilden ganska länge. Vi börjar närma oss slutet av min föreläsning och som jag berättade för er så är det här första gången jag föreläser och jag har lagt rätt mycket energi på att tänka, okej, hur avslutar man en föreläsning bra? Så jag gick in och kollade på en av mina absoluta favoritföreläsare som heter Sir Ken Robinson från England. Han har pratat på Skavlan, han har pratat på TED.com. Fantastiskt bra. Och en av de föreläsningar han hade på TED så läste han en dikt av W.B. Yeats. Och det är en amerikansk poet, jag vet inte hur många av er som känner till honom. Men han skrev en dikt till sitt livs kärlek, Morgon. Och han var ganska fattig och han kände så här, jag kan inte riktigt ge henne vad jag vill. Eller så jag har inte råd att ge henne vad hon vill ha, trodde han. Så han skrev en dikt istället.
Och den går så här. Jag måste dricka först. Han skrev: "Had I the heavens embroidered cloths and brought with gold and silver light, the blue and the dim and the dark cloths of night and light and the half light, I would spread the cloth under your feet, but I, being poor, have only my dreams. I have spread my dreams under your feet. Tread softly, because you tread on my dreams." Och så avslutar han med det här citatet som är det finaste jag någonsin hört om skolor. Sådär. Tusen tack för att ni kom till min första föreläsning någonsin. Jag tror att du ska byta karriär och bli föreläsare. Jag är helt övertygad om att det i publiken finns massor med frågor. Åtminstone hoppas jag det, och vill vi uppmuntra till att om du har frågor så springer antingen Charlotte eller jag ut till er för att ge er möjligheten att ställa dem till Jakob. Vi har en liten stund på för det. Så räck upp handen om du vill ha frågan, för vi vill ha ljudet i sändningen. Jag undrar, finns det någon sajt där man kan skriva musik med enkla noter och få det att låta? Jag är inte musiklärare, så jag är inte expert på det, men det finns absolut bra verktyg för det. Jag har, det är nästan lite pinsamt, för jag är absolut inte musikalisk överhuvudtaget, men jag vet att det finns en del program som typ för exempel GarageBand som är jättelätta. Men då kommer man in i program som man måste köpa. Och jag har ingen koll på riktigt sajter. Jag skulle kunna kolla upp det åt dem, men jag vet inte på rakan. För det är inte mitt expertisområde. Fler frågor här borta, ska jag ta? Nu lyser det någonting i alla fall. Nej. Det är bra. Jo, nu. Ja. Nej, det hörs inte. Om du pratar med mig så ska jag berätta vad du säger. Ja. Här. Ska vi se, byter vi. Minecraft tänkte jag på. Det såg ju väldigt intressant ut. Någonting som slog mig lite grann, det här med blocken och sånt här. Är det så här att man kan använda det lite grann när det gäller matematiken i rymd och alltså sådana beräkningar? Absolut. Sådant också. Absolut, så att det kan man definitivt göra. Det finns ingen inbyggt att du kan beräkna saker, men du kan bygga, alltså, du kan bygga tredimensionella figurer. Och det finns forskning på det, jag vet inte hur tillförlitligt det är, men det finns forskning som visar att när man jobbar bara med 2D-verktyg så är det lättare att förstå 2D, men det är jättesvårt att fatta 3D kroppar, alltså figurer. Men kan du bygga i tredimensionellt, kan du bygga vilken 3D-kropp som helst egentligen, och du kan gå runt den, du kan kolla på den, du kan till och med du kan ställa in så du kan flyga runt och kolla på den från alla vinklar, då kan du verkligen se hur en tredimensionell figur ser ut på riktigt och inte bara en pappersmodell. Så absolut, det skulle man gott kunna göra. Tack. Hej. Jag vill bara bekräfta för dig och för er andra lite grann om det här med spelets betydelse, speciellt till exempel i teknik. Förlåt att jag är lite hes. Varit sjuk i 4 veckor med förkylning. Men i alla fall, jag har en son som går första klass på gymnasiet i teknikskolan. Han kom hem för ungefär precis innan jul och sa till mig att mamma, jag har klarat av ett prov på teknik som tog alla de andra 45 minuter, tog mig 15 minuter. Och vet du varför? Nej, men berätta, säger jag. Och så säger han, spel. Jag lärde mig allt detta som de hade på prov på spelet. Absolut. Och jag har jättemånga sådana historier och jag ser det själv på mina elever. Jag tror att det kommer dels för att man får en helt annan respons när du spelar, för du får respons direkt. Men också för att det motiverar eleven något helt otroligt när man använder verktyg som de själva är vana vid. Är det spel som man själv väljer att göra på sin fritid
plötsligt lägger man ner massa tid på skolarbete. Och det är inte alla som gör. Jag undrar vilken plattform använder ni? Plattform på vilket sätt? Du lovade förut att berätta om, har ni Google? Jag använder Google skollösningar till nästan alltihopa. Det finns en del brister i det. För exempel så har IT-avdelningen i min kommun bestämt att Microsofts maillösning är säkrare när det kommer till myndighetsutövning, alltså brev med föräldrar. Så jag har ett separat e-postkonto för mina föräldrar. Jag har kontakten med dem för att det ska lagras på det sätt. Och sen så använder vi Unicum, företaget Unicum, för att använda UPR och så. Så att jag använder ju inte en Google-tjänst för den delen, men jag använder det som en undervisningsplattform för skoluppgifter och för läxor och så. Fler frågor? Vi har en fråga från Twitter här, från Danny som följer föreläsningen via webben. Mm. Han frågar om du tror att Facebook kommer att utveckla sina tjänster mer för att göra det lättare för elever och lärare att arbeta tillsammans online, alltså på Facebook. Jag tror att det finns ett behov av sociala nätverk som Facebook för skolor, det tror jag. Jag har än så länge inte sett Facebook göra några sådana steg åt det hållet. De har Facebook in Education, en satsning, men i praktiken så jag tror absolut det, för det finns en marknad där, det finns ett behov av det. Det finns jättemycket social interaktion på riktigt, ansikte mot ansikte i skolor, och det är klart att det finns ett behov av att ha en digital motsvarighet till det. Men jag har inte sett några sådana tecken än, vad jag vet. Jag tror att den lyser, så det ska funka. Ja, hej. Hej. Jag undrar, anser du att det är viktigt att liksom hela skolan, all personal på skolan, använder samma verktyg så? Eller är det fritt fram för varje lärare att köra på lite? Jag tänker att när det kommer till sig val av en plattform, eller så att vi ger ut våra läxor på Google och så, då finns det en vits i att alla gör samma sak. Man landar i det för att det finns en tydlighet. Sen när det kommer till så här, måste alla lärare på en skola vara aktiva på Facebook? Nej. Jag tror till och med att det är dåligt. Det är en ineffektivt användning av tid. Många lärare idag vet att det är svårt att hantera, få arbetstiden att räcka till, och det kan man inte lösa på ett enkelt sätt, det tror inte jag. Men en del av lösningen är att man kommer bort från tanken att alla ska göra allt. Det finns en jättestor vits med att man lite grann delegerar. Okej, vem gör läxan den här veckan, eller vem har hand om det här? Jag arbetar i ett arbetslag med 6 kollegor. Vi är tillsammans 70 timmar i veckan i förtroendetid, så vi får göra vart vi vill tillsammans. Om jag tar på mig att vara den som har lite koll på eleverna i sociala nätverk och kanske lägger 2-3 timmar på det, så är det inte en stor del av våran kollektiva liksom arbetstid, och jag kan ha koll på ganska mycket och då får betalt för det. Eller så. Fler frågor? Någonting på Twitter eller chatten, Charlotte? Nej, det var det. Det var kvällens fråga. Då ska vi tacka dig, Jakob, för att du kom och att vi liksom var de första som fick höra dig och säga så här, vi var här och hörde Jakob först när han blev föreläsare. Tack så jättemycket. Tusen tack.